Innan vi sätter igång då ska vi prata lite snabbt om vår nya favoritsida här i världen. Ja, Spelexperten antar att du menar. Ja, man kan väl säga Spelexperten, de är ju lite grann vad man kan kalla för experter. Är du helt säker på det? Ja, men jag så har jag uppfattat han. Okej. Jag har helt visst fylla uppfattningar här alltså. Ja, okej. Men om du säger det så tror jag på dig. Nej, de är experter, de är experter. Jag får lita på dig när. Ja. Ja. Kommer du ihåg den där gamla 90-talsreklamen? Behöver du hjälp? Ring Polia. Ja, från skolan menar du liksom när folk frågar för du behöver hjälp med det där. Ja, ring precis, Polia. Precis. Ring Polia sa de. Ring Spelexperten säger jag. Är du så cheesy? No more Polia. Är du så cheesy? Och som den satt. Den satt. Är du så jävla cheesy? Nej, den satt cheesy. Så bra. Mm. Och den bara smackade in, jag kände det. Det var den satt, det kände jag. Ja. Mm. Men Spelexperten, det är ju då en onlinebutik som faktiskt vet vad ni vill ha. Bättre än ni vet. Ja, precis. Det här är ju en sida som vi faktiskt uppskattar ganska mycket. Vi har varit inne och kikat en hel del på den. Det är mycket därifrån vi har beställt några spel. Ja. Både för att det är ett jävligt brett utbud. Ja, de har för några år sedan så tog de ett beslut liksom att ändra lite inriktning och faktiskt satsa mer på brädspel. Inte bara, liksom, för de hade lite mer leksaker och sånt förut. Ja. Men de har satt verkligen hårt på brädspel nu och det märks. Ja. Och de har även, skulle jag vilja hävda, ett av, om inte det bästa, fraktpriset. Ja, absolut. Om du beställer för mer än 600 kronor så ingår frakten i priset. Ja, och det innebär ju faktiskt att på de flesta större spel så får du gratis sleeves. Exakt. Det är ju helt otroligt. Det är exakt det innebär. Det är exakt det innebär. Det är helt perfekt. Så att, ja, nej, det där börjar jag. Jag tänkte, jag behöver gå in och kolla på olika sidor. Vad kostar saker? Det är ofta så man börjar. Jag fastnade dels på frakten. Men det är ju gratis frakt. Det är ju skitbra. Många spel går ju redan på en 3, 4, 500 ja, liksom. Exakt. Men jag skulle också säga att det är faktiskt en till sak jag fastnade på. Det är att jag tycker deras sida är så jävla skön. Ja. Det är många av de andra, för det finns många bra brädspelsbutiker. Mm. Det gör det, men jag tycker Spelexperten är skön att navigera. Yes. Det är ganska enkelt att söka och det är inte riktigt fallet med de flesta. Nej, de flesta kan ha lite utdaterade sidor och vara lite svåra att faktiskt hitta i menyerna för. Ja, så det har jag upplevt som en stor fördel när jag faktiskt kollar Spelexperten. Jag hittar ganska snabbt det jag är ute efter. Jag kan navigera fint bland till exempel olika typer av sleeves som det brukar vara ett rent helvete att hitta vilket man ska ha. Precis. Men deras sökfunktion funkar utmärkt för det här. De har ett tillräckligt brett utbud av sleevesen för att det ska fungera. Ja. Så att, jag uppskattar sidan ganska mycket faktiskt. Nej, det är helt fantastiskt att de tillåter oss att hora ut oss till dem på detta vis. Dessutom ska jag säga att när man kommer in på sidan så har ju de ganska mycket så här, men det är de här spelen vi har i fokus just nu. Ja. Det här är rekommendationerna från oss. Vi hoppas kanske också att det ska gå att bygga ut med lite, till exempel om det skulle kunna vara så att det fanns någon form av bra podd någonstans som liksom hade extremt bra smak när det gäller brädspel. Någon podd någonstans med smak. Mm. Jag kan inte komma på någon just nu. Nej, jag men om vi hittar någon så ska vi definitivt berätta om det i den här podden. Exakt, det lovar jag. Det lovar vi. Det lovar vi. Ja. Och vad vi ska göra för dem, det är ju att vi ska göra lite instruktionsvideos. Yes. Vi ska göra lite videos med på svenska för hur man spelar vissa spel. Precis. Så att det blir lätt tillgängligt för folk som inte är lika bra på engelska som du och jag faktiskt är. Ja, vi är ju kungar. Så det har ni ju själva hört här i podden. Så. Vi har ju doktorerat i engelska liksom. Ja, det skulle man kunna säga. Ja. Man skulle kunna säga också att utopin är väl någonstans att i anslutning till att man köper spelet ska det gå att faktiskt kunna få en förklaring av spelet. Av reglerna i spelet. Det är det vi hoppas. Ja. Jag skulle också vilja säga att jag tycker faktiskt också att Spelexperten. Det är också på sidan. Nice. Den skapar vi. Börja konkurrera med dem. Spelexperten, de är faktiskt också det enda företaget som jag tycker som på ett vettigt sätt kombinerar sin expertis med att inte ta sig själva på för stort allvar. Nej, precis. Jag tycker de är som ett lite lagom häftigt brädspel faktiskt. De säljer in sig själva med lite cheesy humor helt enkelt. Yes. Och det är cheesy humor, jag gillar cringe. Ja, men jag tänker att det kanske är lite därför de tänker att men fan, de här killarna verkar ju vettiga. Det är vintage. Nej, berätta inget. Ingen berättar det här för dem nu, okej? Okay? Så, slutsats. Ska ni köpa brädspel, spara en hunka och spara in sleevesen, handla hos Spelexperten. Precis. Då
önskar er välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt utav Speljävlar. Mitt namn är David Hovman, med mig har som alltid Plejan som jag är jävligt trött att titta på. Alltså det känns lite så här, du glömmer bort mitt namn när du ska presentera mig. Den kändes så här, den sved, okej? Okay? Men tack att privatlivet aldrig kallar det Plejan så är det väl därför jag inte kommer ihåg på det. Vi pratar väl inte varandra i privatlivet så? Nej. Gud nej, det skulle vara horribelt. Så är det. Ja, vi är ju tillbaka nu då. Efter Gotcon. Vi kom precis hem. Ja. För typ en halvtimme sen. Mm. Man är ju lite sliten, så ska jag säga. Hjärnan sliten. Fungerar inte 100%. Nej. För mig. För det är ju lärare med att vara på typ 10 då, tänker jag. Fast du förutsätter hela min kapacitet inte används. Jag förutsätter att av din... Du menar att jag möjliga har... kapacitet som du normalt sett skulle kunna använda, den kallar vi för 100%. Okej. Okay. Och i normalt fall använder du kanske 20. Okej. Okay. Och nu tänker jag att du är ner på 10 då. Okej, okay, så du tror att jag har mer att ge? Ja, du är ungefär på en promille av en vanlig människa. Det är väl så jag tänker. Ja, men vad snällt. Det är snällt av dig. Ja, jag tycker ändå att du är generöst. Tack. Ja. Ja, nej, vi hade ju förväntat oss att göra lite andra saker än vad vi hade tänkt, eller vad som blev faktiskt. Ja, man kan säga att tanken inför var att vi skulle göra ganska mycket små intervjuer och sådär. Väl på plats så inser vi att tre roller, arrangörer, deltagare och poddare, inte riktigt syd ihop. Nej. Speciellt när vi också är där med en grupp med tre av våra kids som är första gångsbesökare. Fyra kids. Pata också, fyra kids. Pata är tredje gångsbesökare. Men ja. Och de behövde väl ledas runt lite. De skötte sig utmärkt i spel och sådär. Men de behövde väl ledas lite dit de skulle kunna tänka sig gå och sådär. Svårt att veta vad man ska gå på. Och dit kommer vi väl tillbaka lite grann sen. Ja, det kommer vi definitivt att komma tillbaka till. Men vi insåg väl att vi kan inte göra riktigt det här vi har tänkt. Så att vi har en intervju som vi har gjort med staben och lite så. Mm. Ja. Och vi har spelat in lite på plats våra inledande tankar. Exakt. För första gången så verkar det som att ja, men fan, vi kommer nu kunna podda lite. Så här har ni våra inledande tankar på fredagkvällen. Ja, då sitter vi här på halva dag ett, fredagen i Gothcon. Vad har vi för first impressions? Ja, vi kan väl säga vad vi har gjort först. Vi kom hit på torsdagen ganska sent och vi sökte upp våran kära systerpodd, Mindys bräd- och rollspelspodd, och håller lite spel med dem, och det är väl det vi har ägnat förmiddagen åt här också. Testa lite grann i deras bräd- och rollspelsbar. Och det har varit ganska trevligt, ska vi säga. Ja, det har det varit. Gårdagen hände inte så jättemycket på mig. Vi spelar lite spel, men jag satt mest och tjålade med Mindy då. Ja, precis. De har ju en permanent brädspelscafé här. Ja, precis. Men idag så har vi väl tänkt att vi skulle försöka söka upp något arrangemang, men det vi egentligen tänkte spela större och heller en guld och bly idag, eftersom att det inte finns något brädspel på det här konventet längre. De har förändrat sina tider, så de kör bara lördag nu. Så att, tråkigt nog. Ja, tråkigt nog. Så att vi har dagen att fördröja på lite annat. Så vi ska testa Nations Dynasties. Ja. Nu om en liten stund. Sen har vi våra egna arrangemang ikväll. Men min spontana reaktion ska jag säga att det är ju lite folk i kafeterien och sådär, och vi har inte varit överallt än, men jag tycker det är jätteont om folk. Ja, än så länge så har jag samma uppfattning. Nu vet jag att det brukar trilla in ganska många på fredagen. Mm. Många som inte får ledigt inför fredagen, ja, och därför kommer hit efter de har jobbat eller sånt. Jo, det är möjligt, men klockan är ändå nu 2:30. Ja, jo. Hittills är min uppfattning att det är väldigt mycket färre än det har varit. Men som sagt, det kan ju vara så att de döljer sig någonstans där vi inte har sett dem än. Ja, alltså det, där vi har varit i Pipe i engelska skolan eller tekniska, jag vet inte, engelska skolan är det, så har det ju inte, där är det väl typ bara Mindys och Kickstarter-rummet, eller? Jag vet, alltså, det är lite oklart exakt hur de delar upp allting. Eller men jag ser inget annat i de lokalerna än så länge. Nej, det är möjligt, men jag tycker ändå att även om man kollar kafeterian så det är lite folk, jo, men det är mycket färre än det brukar vara. Ja. Vi får återkomma på den punkten och se om det är så att de döljer sig där vi inte ser dem. Men vi har en väldigt positiv nyhet. Ja, jag är inte lika positiv som du är. Alltså det här är ju... Jag trodde aldrig det här skulle hända. Ja, men kör du då. Ja, för tidigare så har vi klarat väldigt mycket på maten här. Den har varit otroligt undermålig. Men i år så har de faktiskt gjort handrullade köttbullar. Och de var inte de bästa köttbullarna. Men att de ens försöker. Ja, cred för att de försöker. En tia jag... på försök. jag tänker inte beställa dem igen. Nej, okej, okay, du tänker så till mig. Jag tycker de var för dåliga för att äta. Jag tycker att första tuggan var bara, åh jävlar, men det är ju äkta köttbullar, fan vad gött. Och så bara,
Fan smakar det? Nej. Jag kommer nog försöka testa en gång till åtminstone. Jag ska ta, jag tog 12 det första jag gjorde, 12 bullar. Mm. Men jag ska nog bara ta en 6 eller något sånt nästa gång. Ja, de är ju större, det får man ju göra. Precis. Det är ju mer mat så. Precis. Men jag var inte positiv. Men jämfört med förra året? Ja, men det är ju mer strulgrejen förra året, man inte fick mat och sådär. Jo, men kvaliteten på maten liksom. Den... Man skulle säga så här, kön gick okej fart. Det fanns grejer. Ja. Så det ska ha poäng för. Men jag tror att det kanske också hänger samman med att det är mycket färre här. Det är inte omöjligt. Det är absolut inte omöjligt. Jag tänker behålla den brasklappen. Ja. Ja, alltså igår, när jag kom hit mycket tidigare än vad ni gjorde. Så jag satt att du hade missförstått tiden. Nej, inte bara. Jag skulle träffa en... Men också! Jag skulle träffa en bekant under dagen. Jag var redan här nere i krokarna. Och då ska vi göra lite omröstning bland lyssnarna. Hur många tror att David har kompisar? Får jag rösta själv? Nej. Nej, men det kommer jag i alla fall. Så en röstar jag. Och förmodligen men... noll nej. Så ja. Ja. Eller så röstar du nej. Ja, sant. Men i vilket fall, jag var här mycket tidigare. Jag var här vid 7 eller något sånt. Hade inget bättre för mig. Allting stänger ju inför påskhelgen. Och på morgonen för er som undrar. Fuck you. Och jag sitter och väntar. Sen så bara kommer någon och bara, är det öppet? Jag bara, nej, jag tror inte det. För de har satt någon plast för. Och sen så har någon tagit bort den plasten. Men de har inte tagit bort själva pinnen så den var fast. Alltså det var liksom en barriär lite. Men de har inte tagit bort hela barriären. Så jag tänkte, nej, men då är det nog bara någon som har smitit in liksom och inte smitit fick. Men de gick in och sen kom de ut och bara, är det öppet? Så jag bara, vad fan? Så de öppnade 2 timmar tidigare än vad de har planerat. Vilket är uppskattat. Ja, absolut. Men, ja, alltså, då kan, behöver inte, alltså jag fattar varför de sa 9 med tanke på hur mycket studier du har förra året. Ja, absolut. Men de behöver inte ta i så de spricker heller. Nej, så är det ju. Men jag vet inte, jag har lite andra observationer också angående antal, ska jag säga. För att det vi är nere i sovlokalerna så är det väldigt glest. Ja, det har faktiskt en bra poäng. Så att, jag var inne och när man duschade så går man gå igenom gympasalen. Där brukar det vara jättemycket folk. Ja. Det var fan rätt det. Där var inte jättemycket folk. Nej, det var det verkligen inte. Och då uppstår ju frågan, är det färre besökare här? Eller är det bara fler som har insett att det går för fan inte att sova nere på det där stället? Kan vara. Så att, ja. Jag vet en person och hans dotter som sover på hotellrum, vet jag. Ja, vi ska väl säga, vi har pratat runt med lite folk här nu under dagen. Mm. Och man ska säga att den här hobbyn är ju kanske oftast inte vältränade jockis som är. Utan vi är medelålders feta män. Så. Det är väl snittet. Ja. Och att då ha en lokal som är 10 minuter, en kvart bort. Som dessutom är bergsbestigning för att ta sig hit på morgonen. Ja. Det är inte populärt. Inte det, riktigt. Det fungerar, vi bor där, man lider inte jättemycket av det, men det är inte bekvämt. Inte för 5 öre. Det går inte att hävda. Nej, och vi har även pratat lite med folk om brädspelsutbudet. Ja. Och vi är inte ensamma om vår uppfattning av det. Hittills har vi inte sett på någon som inte håller med oss. Nej, precis. Och håller med oss om vad vi misstänker är problemet med Gothcons organisation överlag. Den sparar vi. Ja, jag tror det också. Men jag tänkte bara glimma lite om, om framtiden här. För vi ska ha en imorgon, lördag, så ska vi ha, och senare i den här podden antar jag då. Ja, exakt. Så kommer det vara en intervju med, vad heter de? Jesper. Jesper, det var, och Björn också. Ja, det visste inte jag. Okay. Ja, nej, 2 pers. så att de 2 ska vi se hur de ställer sig när de får frågor. Ja, Jesper är ju då brädspelsansvarig. Björn precis. Är... En person. En person. Ja. Pontus menar jag förresten. Pontus. Det ser ut att funka för både mig och Jesper. Alltså Pontus och Björn. Va? Jag vet inte hur jag fick det till Björn. Men Pontus detta. Ja. Och han är väl också involverad i liksom brädspelsarrangemangen. Ja, okej. I min uppfattning i alla fall. Ja. Arrangemangsansvarig till och med. Sådär. Det är ju intressant på riktigt. Ja. Ja, så alltså där kommer vi ha ett gäng frågor vi ska ställa till dem. Och vi ska väl, liksom själva upplägget på intervjun kommer ju vara att vi först tar det lite löst. Ja. Och, ja, men vad tänker ni själva om kompetition och så här. Och sen så har vi ett gäng skarpa frågor som vi ska ställa i slutet. Och har ni någon fråga till dem så är det för sent att skicka in dem. Ja. Så det blir väl intressant att se då. Men ja. Känslan här är ju att jag undrar om inte det här är sista året vi åker. Det är inte alls en omöjlighet. Vi får se hur Lincoln är. Mm. Och vi får se, nästa, jag skulle säga, det beror på vad för svar de ger oss. Ja, men om vi så här. Vi sitter här nu en fredag. Ja. Det är första dagen på Gothcon.
Vad vill du göra nu, David? Spela brädspel. Och vilket spel vill du spela av de som finns? Det finns inte alls mycket. Det finns ingenting att gå på. Nej. Det finns inga spel som arrangeras. Vad ska vi göra? Gå till en brädspelscafé. Det kan vi göra, men det är inte därför jag är här. Nej. Jag åker inte hit för det. Då åker jag på Spelexpertens kvällar som de har i Falun och Borlänge. Det ger mig mycket mer. Ja. För att, det här pratade vi också om igår. Att det, hur roligt jag har på en fest är inte avhängigt hur många som befinner sig på festen. Gud inte. Nej. Så att åka på Gotgon där det är typ 2000 spelare, det ger mig ingenting för att det är 2000 spelare. Det hade lika gärna kunnat vara 200. Det påverkar inte mig alls. Nej. Jag behöver någonting att spela. Fördelen med att det är 2000 pers, det är att det kommer kunna vara mycket fler arrangemang. Men då behövs det vara fler arrangemang också. Ja, men det har de ju aktivt motarbetat. Uppenbarligen. Mm. Man tar inte hand om sina arrangörer. Vi ska prata lite om det också. För att igår så kom vi då ner till Skilska, där det ligger sovsalar. Ja. Och det har ju alltid varit problem med parkeringen här. Det är inte jättebilligt. Men vi har tyckt att det har varit överkomligt för oss. Ja. Vi har kunnat komma undan på någonstans mellan 300 och 500 på en helg. Och är man då tre stycken vuxna med jobb som delar på det, så går det att leva med. Men när vi då skulle sköta parkeringen igår, så kom vi fram till att det skulle kosta någonstans mellan 700 och 800 för en bil. Vi har varit tvungna att åka med två bilar. Var det för en bil? För en bil. Åh, herrjävlar. Och det är ju inte rimligt någonstans. Nej. Så, då går vi upp till lokalen och så frågar vi gruntarna. Och jag vill vara väldigt tydlig med att jag tycker inte att det är gruntarna, alltså arbetarna på Gotgon. Jag tycker inte att det här är deras fel. Men jag ställer frågan till dem som representerar konventet. Finns det en rimligare parkering någonstans? Svaret blir, nej, det tror vi inte. Så vi laddar ner någon jävla parkeringsapp. Yep. Och börjar leta runt. Och det visar sig att, jo, det finns ett alternativ uppe vid Chalmers. Som ligger ett stenkast bort ifrån Vittfälska. Ja. Och där var det inte alls orimligt parkerat. För där fick vi betala 250 för hela helgen, tror jag. Ja, tror det var. Och det kan jag leva med. Det är inte ett problem. Per bil, ska sägas. Per bil, absolut. Men problemet nu är att vi alltså har spel på Vittfältska. Vi har sovsal på Skilderska och parkering på Chalmers. Hallå? Men sagt, eftersom parkeringen ligger ett stenkast bort. Jag skulle kunna leva med det här. Ja. Om det hade annonserats ut, visats upp, förklarats. Fast om det annonserats ut så hade inte vi fått parkeringsplats där. Jo, men det finns en större längre bort som vi var på. Så att det finns platser där. Det finns mycket platser där. Så det ska inte vara problem, det tror jag inte. Men nej, det, fan i helvete Gotgon. Ja. Vad håller ni på med? Det här måste ni ju kunna... Ja. Men nu får vi då ställa frågan till dem. Vilken åldersgrupp är ni inriktade på att attrahera? Ja. Min förutsägelse säger att de kommer inte kunna ge oss ett svar på det. Nej, det tror inte jag heller. Svar så kommer det vara alla. Och det är inte ett svar. Nej, för frågan är vilka vill ni inrikta er på? Exakt. Och här grejen. Om vi säger att de inriktar sig på yngre. Vi säger 10-20. Vi säger att de inriktar sig på det. Då kommer de fortfarande behöva få hit föräldrarna. Ja. Och var ska föräldrarna parkera? Grejen är att det här, de kan alltså göra 15-25 tror jag, utan att ha någon annan typ av facilitet. 15-25, absolut. Men, ja, men ska vi ha någon annan typ av målgrupp, då blir det behövs någon typ av faciliteter. Du måste förbättra på den statusen. Vi som är över 25, vi subventionerar ju typ, liksom, vi åker hit också för vi har kul. Ja. Och vi betalar så att andra arrangemang också kan vara som 15-25 tycker är kul. Precis. Men inte det kanske vi tycker är kul. Men utan oss så kommer det inte vara ett konvent. Nej, exakt så. Så att målgruppen måste ju vara 25 till 40. Ja, det är verkligen så. Det är där vi har grundbulten i det här på något sätt. Mm. Kanske till och med lite äldre, men 25 plus i alla fall om man säger så. Det är där man har pengarna för folk och det är där det finns någon form av grundpublik, någon form av huvudmålgrupp egentligen. Ja, precis. Och då krävs det bekvämligheter. Ja. Och det här, alltså, när vi tittar runt, det ska inte vara ett problem. För nu sitter vi vid Engelska skolan internationella där det inte verkar vara särskilt mycket aktivitet och där man har haft sovlokaler förut. Ja. Varför är det inte det i år? Ja, det var väl i källaren har vi sovit. Det var i källaren här. Gott om plats. Flera klassrum finns det där. Men jag undrar, är det så att skolan inte vill ha dem här liksom? Ja, men de har ju hyrt övriga skolan till andra. Varför skulle vi inte få sova där? Nej.
Nej. Jag har ställt frågan till Gotcon på deras Facebook. Vill du berätta svaret? Ja, jag skrev varför har ni lagt sovlokalerna på samma ställe som förra året i Killerska, en bit ifrån. Och svaret jag får är för att vi har gjort den prioriteringen. Jo, det uppfattar vi. Men... men varför? Och de svarar ju bara att ja, men det är för att vi tror att det blir bäst för oss så. Jaha, men säger oss vad ingenting. Är det ni tycker blir bra? Varför är det bättre där än någon annanstans? Nej, jag fattar inte det. Nej. Så det här är väl lite grann det vi ska återkomma till imorgon, ja, i intervjuerna. Ja, vad ska man sammanfatta då? Klockan är snart 3. Det är fredag. Hittills är vi missnöjda. Ja. Vi pratar ju lite om parkering, mat och besökare i detta klipp. Ja, men precis. Vi kan väl egentligen börja med parkeringen, för det, ja, var ju vårt första problem. Exakt. Och man ska väl säga så här att vi upplevde det som värre i år. Mycket. För att vi tänkte att vi skulle parkera till Hvitfeldtska. Det gjorde vi förra året. Ja, vi åker ner till Killerska, där sovsalen ligger, som en hygglig bit ifrån. Upp och ner för ett jävla berg. Och vi tänkte, vi parkerar vid Hvitfeldtska, åker ner och släpper grejerna på Killerska och parkerar i Hvitfeldtska. Men vi insåg hur satans dyrt upp i Hvitfeldtska. Ja. Det hade landat på någonstans 800 spänn per bil att stå där hela helgen. Så vi tänkte, vi drar ner till Killerska då. Kolla samma, på parkeringssidan. Ja, samma kostnad. Ja. Så det var helt horribelt. Nej, okej, men det här funkar ju. Vad fan ska vi göra? Så att vi började krisplanera på en gång. Så ska vi ställa en bil utanför Göteborg och köra in folk från den bilen. Bara, vad ska vi hitta på? Nej, precis. Men vi lyckades till slut hitta att vid Chalmers, bara en liten bit ovanför Hvitfeldtska, då finns det en parkering som vi nämner. Så att parkeringen, den förändrades inte så mycket för oss nu då under själva... Nej, vi ändrade väl bara lite gameplan, liksom att du flyttade på bilen lördag, söndag kväll. Ja, vi flyttade på dem lite grann vart efter när det var billigt på stället. Ja, och så. Men det vart struligt. Ja. Och det här försökte vi följa upp med lite folk som jobbar där, så bara, men vet ni någonting om parkeringen? Vart är det billigt? Men de som jobbar på Gotcon vet inte. Nej. Och jag säger inte att det är deras fel 100 nu. Det är inte gruntarnas fel överhuvudtaget. Men det är Gotcon som organisation har dabbat sig här. Ja. Det här är information de ska kolla upp. Vi är inte locals. Vi vet inte vart det är rimligt att parkera. Det här måste gå att få ut information om. För att det vi såg i Chalmers var det ju väldigt lite plats. Nu ligger det i vårt intresse att ingen annan vet om det då. Så att det här var ju dumt. Men, ja. Men vi tar upp detta i vår intervju också. Och, precis. Ni kommer att få svaret snart. Men jag kan avslöja det nu. En spoiler alert. De har inte tänkt på det heller. Nej. Besökarantalet. Men vår första känsla var ju att det är färre än det har varit förut. Ja, och vi var inte ensamma i de tankarna. Nej. Det tog vi faktiskt aldrig upp under intervjun tyvärr. Nej, det gjorde vi inte. Det gjorde vi inte. Det skulle vi nog gjort. Ja, samma. Möjligt. Men det kändes som att det var lite tunt med folk. Mm. Det var inte smockfullt i butikerna. Det var inte smockfullt på särskilt många ställen. Nej, jag hörde faktiskt på lördag eftermiddag så hade vi ingenting att göra på en timme eller en och en halv. Ja, sånt. Typ så. Så vi gick till affärerna och kollade ifall det finns något vi kunde köpa. Vi hade tänkt köpa två saker. Mm. En av dem hittade vi. Och då hörde jag faktiskt en snubbe som var amerikan eller britt eller något. Han pratade engelska i alla fall. Och han klagade väldigt mycket på deltagaren faktiskt. Han sa... Han sparade krafterna på fredagen för att tro att lördagen skulle vara mer tryck på. Men han sa att det var nästan ingen alls där. Och när var han besökare? Nästan... Eller... Nej, han hade en affär. Aha, ja. Du förstår hans besvikelse. Ja. Mm. Så han bara, jag vet inte vad jag ska... Det här kanske inte jag kommer tillbaka till ens. Så. Nej, det förstår jag verkligen. Ja. De tar ganska saftiga priser av affärerna. Ja. Och att då inte få besökare. Det är ju en katastrof. Gud ja. Så blir det ju. Men, vi är nog inte ensamma om den uppfattningen i alla fall. Nej, det tror inte jag heller. Så att besökantalet har vi ju ingen särskilt... Vi har ju ingen siffra på det här. Men upplevelsen är att åtminstone i kärnområdet så var det färre folk. Ja. Det var aldrig riktigt smockat. Det var aldrig kö till duschar som det brukar kunna vara. Nej. Det var aldrig riktigt smockat. Till sovsalarna. Förutom vår. Ja, vi återkommer till det. Maten, den var ju du lite glad i där i första tankarna. Ja, ah, gud ja. Alltså, den var, första tuggan var liksom så här, jättebra. Alltså det var bättre. Det var det. Det kan du inte förneka. Ah. Bättre i jag tycker fanns att de köttbörjan var bättre. De är inte bra. Ja, men vi tror inte det. Det är en smak. Jag tyckte inte de var särskilt bra. Nej, okej. Första bullen tänkte jag, hemgjort
gött. Sen började jag det här, nej jag tycker inte om den. Men strunt i det. Ja. Det är egentligen överlag mindre kö. Det var mindre kö. Men det beror på mindre deltagande. Ja, så kan det vara. Men det, vi satte också på lite saker vi inte riktigt fått uppfattat förut. Ja. Och det är att man kan säga att de har faktiskt en ransonering av maten på ett sätt. För att, alltså inte till folk så, men kring hur mycket som får gå åt varje dag. Så att på fredagen så höll lingonsylten på att ta slut för dem. Ja, nej, precis. På lördagen tog den faktiskt slut. Ja, på lördagen tog den slut. På fredagen höll den på slut. Och då överhörde vi ett samtal där de sa nej, vi kan inte sätta fram en till hink lingonsylt för den är till för imorgon. Ja, precis. Och sen, nej, vänta här nu. Ni säljer den här maten, då får ni se till att det finns sylt. Ja. Då får ni köpa en till när ni ser att det börjar ta slut. Räkna på mer än vad ni tror. Och sen, tänk då om deltaget har varit så högt som det brukar vara. Mm. Precis. Alltså, det här är inte... Sen ska jag säga att jag har ju exakt noll medlidande för veganer. men den veganska maten var ju tvärslut på fredagen. Ja. Och det får ju inte... Alltså, det är lite jobbigt det här för dem. Och jag fattar att det är jättesvårt att planera maten. Men om den tar slut, vad är alternativet? Nej. Säg att det hade funnits två eller tre matbutiker eller foodstands eller vad man ska säga där. Ja. Då är det inte en katastrof att en sak tar slut i ett. För det finns ju något av de andra. Men när det finns ett café eller restaurang som man förlitar sig på där. Ja. För att inte behöva lämna området. För att det hinner man inte om man har planerat upp sin dag. Vad gör man då då? Nej, det är svårt. Det går inte. Vi förespråkar fortfarande food trucks. Skulle vi också nämnt för under intervjun egentligen. Mm, men det har vi pratat med om förut. Och också. Men, ja. Men det jag tänker är att vad fan, nästa år, vi åker dit med vi tar med oss lite så här uppförbara bord. Ja. En skåpbil bara, ner. Och så ställer vi upp dem ute på en gräs på den någonstans. Och sen så åker vi och hämtar pizza. och har någon så här varm lådor, måste säga, värmeskåp. Och håller varma och så får folk sitta där och äta pizza slice hos oss. Vi köper 20 Vesuvius och en vegansk. Tror du inte vi skulle sälja? Jo, det tror jag. Ja. Det tror jag fan. Alltså, ganska gott. Det är inte så jävla svårt att få det här löst. Nej. Vi ska komma in lite mer på saker som hände i matsalen där sen. Men det tog slut igen. Inte lika mycket som förra året. Nej, förra året var katastrofalt. Ja, det var slut i Atin. Ja. Så det var bättre i år. Ja. Men fortfarande inte bra. Nej, exakt. Alltså, att de inte kan räkna bättre på det fattar jag inte. Ja. Och så här, hur mycket kostar den lingonsylten att köpa i en 5-liters bunke? Men jag blir också lite... det kanske är vi som börjar bli gamla och mer kräsna, men fan, går det inte att få dit bättre mat? Ja, jag håller med. Köttbullar, korv, mos, det måste gå att få något bättre. Ja. Det är inte hutlösa priser de tar för, men inte heller svinbilliga priser. Det är inte jättebilligt, nej. Nej. De tjänar, de gör god marginal på det. Ja, det tror jag. Spagetti och kött förstås. Ja. Är inte det lätt och bra? Jättelätt att göra veganska eller vegetariska alternativ på också. Ja. Du har samma basvara. Spagettin, tomatsås. Ja. Och sen lägger du i köttfärs eller någon form av vegan eller vegetarisk färs. Det borde vara jätteenkelt. Och det kladdar inte mer än vad köttbullar och potatismos med brunsås gör. Nej, och det är betydligt mer mättande och bättre mat. Ja. Ja, jag förstår det inte riktigt. Nej. Sen besöker då, vi har vidrört detta lite, men ja, nej, det var vår uppfattning tror jag är korrekt där. Det måste den vara, om inte de har... Alternativet är att de har spritt ut dem jättemycket och dit ska vi väl återkomma. Men jag tror vi ska gå på intervjun innan vi nämner allt för mycket. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Så här kommer då en intervju med Pontus och Jesper. Pontus sitter som arrangemangsansvarig i styrelsen och Jesper är brädspelsansvarig. Yes. Ja, då sitter vi här med Pontus och Jesper och jag tänkte att ni skulle få berätta lite om vilka ni är här och hur länge ni har varit aktiva helt enkelt i Gothcon kanske. Ja, mitt namn är Pontus Volke. Jag är arrangemangsansvarig för Gothcon 43. Jag har varit inblandad på stabsnivå i Gothcon i 7 år nu tror jag och gick på konventet i kanske 3 eller 4 år innan dess. Och mitt namn är Jesper Ryd Fjällmark. Jag är brädspelsansvarig på Gothcon 43. Jag har varit stab 3 år, samma post de här 3 åren. Innan dess så har jag arrangerat brädspel i 10 år ungefär. Och sen har jag varit som besökare innan dess några omgångar också. Men 13 år kan man säga att jag har varit aktiv på Gothcon specifikt då.
Frågan måste ju ställas då hur man går från att vara en helt vanlig människa vid sitt sunda förnuft till att börja jobba ihjäl sig så för den goda saken. Innan jag lämnar över till den styrelsepostmedlemmen här då, så kan jag säga att som stab så handlar det om en vilja att ge tillbaks till hobbyn egentligen. Jag har ju arrangerat länge, jag har varit aktiv på andra konvent också, Sydkon och sådär. Men jag har varit brädspelare hela mitt liv och önskar att ge tillbaks genom att då gå upp och ta över den här posten när min föregångare beslöt sig för att stiga ner. Och då hade han suttit på den här posten i 10 år kan sägas. Så var det ett bra sätt att ge tillbaka till hobbyn och se till så att det blir ordentliga arrangemang på konventet helt enkelt. Yes, även om jag absolut håller med allting som Jesper sa så måste det också tilläggas att det hjälper om de människorna som man går på Gothcon med börjar jobba för det. För då kan man antingen börja jobba också eller så går man till Gothcon ensam, vilket är mindre roligt. Men jag håller dock med om allting som Jesper sa. Det är absolut ett sätt att ge tillbaka i hobbyn och ge tillbaka till ett konvent som betyder väldigt mycket för en. Ja, jag har ju själv varit aktiv, eller varit deltagare på Gothcon i cirka 15 år med 1 eller 2 års uppehåll bara. Playan är lite mindre erfaren med, hur många år sa du? Jag vet inte, vad kan det bli nu då? Vi räknar bara förut. Är vi uppe i 7 tror jag vi kom fram till som deltagare. Och sen är det väl egentligen det andra som arrangör, lite beroende på hur man definierar. Ja, precis. Och jag har märkt, och även playarna har märkt, en ganska markant minskning på brädspelsdelen, vilket är varför vi åker hit främst. Har vi fel i det, eller för att vi inte är de enda som tycker detta, jag pratar med lite andra. Har vi fel i detta, eller finns det en minskning i antalet arrangerade brädspel? Det beror på hur man definierar det. Det är en definitionsfråga faktiskt. Tittar man överlag till, vi pratade lite grann innan jag och Pontus just kring den här frågan. Och tittar man på antalet spelade brädspelstimmar så att säga bland besökarna så håller vi inte med om det. Där ligger vi i samma nivå eller till och med mer. Däremot om vi tittar på enskilda arrangemang, turneringar, enskilda spel som arrangeras 1 eller 2 pass. Ja, där finns en minskning. Och det är delvis en medveten strategi från min sida som brädspelsansvarig då. Därför att vi har sett att det har funnits behov av mer brädspelsbarer, mer öppnare spelformer. Det handlade också om att vi under ett par år inte hade möjlighet att ha fri spelyta i kafeterian. För något år sedan så har ju bland annat SVT här och filmade, hade hela kafeterian för sin del då, över hela konventet i stort sett, så det fanns inget utrymme alls att spela där. Så att folk har ju efterfrågat väldigt mycket. Den återkoppling jag har fått har ju varit att vi behöver plats att spela på. Inte nödvändigtvis arrangerad form utan mer plats att spela. Och det har vi ju försett besökarna med rejält. Vi har ju gått från egentligen 3 brädspelsbarer upp till 9 i år. Så att det är ju, på 3 år så har vi gått upp kraftigt i det. Men visst, är man här för att man önskar att delta i en turnering i ett av klassiska spelen eller ett annat då, mer organiserat enskilt spelarrangemang, ja då är det en minskning, det stämmer. Det handlar ju lite grann om det som Pontus var inne på tidigare, att vi behöver ju folk som är intresserade av att arrangera och jobba för konventet. Det har funnits ett stort intresse för att hålla i brädspelsbarer och just att bjuda in folk för att spela det de är intresserade av. Och annars så är det mindre intresse helt enkelt att arrangera enskilda spel, specifikt då turneringsform så där. Det kan jag inte svara på varför. Jag arrangerade ju själv turneringar under de 10 gånger jag arrangerade. Men det är ju, det tyckte jag var roligt. Jag tycker det är jättekul att göra det. Och är man osäker på vad man vill göra så är det ett tips jag ger. Det är ett fantastiskt kul sätt att komma in och ge tillbaka till hobbyn. Men det är lite grann den tiden vi lever i, tänker jag. Man vill inte binda upp sig för ett specifikt spel, ett helt pass, utan man vill
kunna gå vidare till nästa när man själv har tid. Ja, jag har inte fruktansvärt mycket att tillägga egentligen. Förutom att jag väl mest vill pusha på det Jesper sa där på slutet, vilket är att om det är så att det är någon som lyssnar och tycker att, men jag tycker ju att turneringar är det häftigaste som finns på Gothcon, och jag vet att många av mina vänner tycker samma sak. Bradspel@gothcon.se inför Gothcon 44. För det är väldigt, väldigt få saker på det här konventet som faktiskt arrangeras av oss i staben för Gothcon. Det arrangeras av alla eldsjälar för hobbyn ute i Sverige. Så skicka in en anmälan så snart du bara kan. Ni tog upp jättemycket av de grejerna vi tänkte fråga om. Just, är det medveten satsning med brädspelsparare eller beror det på en allmän stämning inom? Men det svarar ni ganska mycket på. Men för det jag tänkte vi skulle komma in på det är att brädspelsparare är ju jätteroligt. Det är en jättestor del av hur man kommer in i det också, som vi tycker är jättekul här. Men vi personligen, verkligen vi personer nu, har verkligen alltid upplevt att det kan vara lite svårt, både när man kommer in som ny, så här, hur fan ska jag välja nu? Här står det 300 spel, vilket passar mig. Och där finns det visserligen ganska många brädspelsspelare som är duktiga på det. Men jag vet inte, vi har alltid uppskattat mycket av sådana här demningspass där man får en genomgång i spelet och det behöver inte vara ett jättelångt eller krångligt spel. Vi har också en egen förening med ungdomar hemma i Säter. Där vi märker lite samma sak, att sätta nya i spelvärlden framför den här valmöjligheten. Så här, nu får du de här spelen, vilket vill ni testa? Det brukar vara svårt. Ja, och som ni kanske märker så sitter vi utomhus här. Så att, det är därför, om det skulle höras att det är ett bilarm i bakgrunden, så är det därför. Men också, det jag skulle säga är att när man sitter på förhand och ska planera sin vistelse på Gothcon, så kan man, vad kan vi göra för någonting? Då ser man väldigt mycket brädspelsbarer med väldigt lite arrangemang. Och då frågar jag, är det verkligen... För att vi är okej, men lördag förmiddag kan vi göra detta, lördag eftermiddag kan vi göra detta, och så vidare och så vidare. Alltså det blir mer att se fram emot än brädspelsbaren. Det man kan säga där är att brädspelsbarerna har ju väldigt olika inriktning egentligen, kan man säga. Vi har allt från det brittiska spelrummet som är väldigt fokuserat kring spel som rör Storbritannien. Och inget annat i stort sett. Och te. Och te, precis. Till Deludo, då brädspelsrestaurangen, som har varit igång ett antal år nu. Det startades ju av mig och några av mina vänner, och de håller ju fortfarande i det. Där då just man ska kunna komma dit, man ska kunna säga att hej, jag har ingen att spela med, kan ni hjälpa mig att hitta någon? De går igenom reglerna till spelen. Samma sak i år om vi tittar på Mindis. Samma sak där, man kommer dit, man får hjälp med all regelomgång. Så det är väldigt stor skillnad på inriktning och nybörjarvänlighet, kan man egentligen säga. Och flera av spelbarna är måna om att just vara nybörjarvänliga och hjälpa de som är intresserade att hitta någon eller något att spela med då, och så att kunna göra det. Och det, därför tycker jag inte man ska vara rädd för spelbarna. Samtidigt kan jag hålla med om att det är, framförallt om man är ny konventsbesökare, så kan det vara trevligt att ha hålltider. Och där, det beror på vilka arrangemang som finns. Jag har ändå lyckats få ihop en ganska bra blandning av arrangemang. Allt från då social gaming-spel som ni håller i då bland annat på kvällarna här. Till då ett par turneringar, gamla heliga långkörare, så Power Grid så till exempel. Så att det är... Nej, jag tycker när vi har en blandning. Hade det kunnat vara större variation? Absolut. Absolut hade det kunnat vara det. Men jag tycker ändå att vi har haft ett bra utbud. Och jag tycker inte att man ska vara så rädd för att ta sig till en spelbar. Jag tror... Ja, det kan vara jobbigt så med väldigt mycket människor man känner. Man vet inte riktigt hur man ska välja. Fråga de som arrangerar. De är jätteglada för att ge tips. Vilken längd, vilken tyngd. Ska det vara ett spel där du behöver tänka jättemycket? Eller vill ett spel där man slår en tärning och lite grann följer med strömmen? De hjälper er jättegärna med det. Och de är duktiga på det. Och där finns det också en poäng i det som är lite granna strategin överlag på alla typer av arrangemang.
är det här med just blandning. Vi vill att Gothcon ska vara ett konvent som tillgodoser hela spelhobbyn i Sverige. Det ska röra brädspel, det ska röra rollspel, figurspel, kortspel, cosplay. Det ska röra hela spelhobbyn. Det ska finnas brädspelsbarer för den som bara vill sätta sig och lira lite. Det ska finnas turneringar för den som vill vinna priser. Det ska finnas friformsrollspel. Det ska finnas traditionella rollspel. Det ska finnas det som är drop-in, det som är planerat. Det ska finnas föreläsningar om spelhobbyn. Och framförallt då, det ska vara tillgängligt för veteranen och för den totala nybörjaren. Det är väl det lilla vi försöker liksom styra uppifrån, är att det ska finnas en god blandning som passar alla. För vi tycker att Gothcon ska finnas till för alla som är på något sätt en del av spelhobbyn. Så länge det är analogt, kan säga, än så länge. Givetvis. Vi har inte den digitala sidan av hobbyn på just Gothcon faktiskt. Nej. Vi tycker vi har nog som det. Ja, det finns nog god poäng. Jag tänkte skaka på två saker när ni säger. För det första, du sa att ja, men det är mycket brädspelsbarer och mycket arrangörer där. Märker ni liksom att det är fler som arrangerar som vill arrangera den typen av arrangemang? Eller är det någonting som ni har valt att styra? Jag tror att en del av satsningen, framförallt förra året, så efterfrågade vi ju brädspelsbarer bland arrangörerna, och jag tror att det fick gensvar i år. Så där hade vi ett ganska stort antal arrangörer som just ville arrangera en brädspelsbar. Det hör också samman med lite grann vilka som arrangerar en brädspelsbar jämfört med ett vanligt arrangemang. Det är inte jättemånga förstegångsarrangörer som ger sig in att arrangera en turnering, till exempel, har jag märkt. Utan man måste vara inne i hobbyn, måste känna sig lite trygg på konventet innan man ger sig in i det. Rätt eller fel, jag kastade mig in i det själv, men då hade jag den personligheten, så det har med det att göra också. Brädspelsbarer är lite lättare att komma in i som arrangör. Du är inte ensam eller i par, utan du är oftast 3-4 stycken som gör det gemensamt. International Board Gamers år till exempel har inte arrangerat tidigare på konventet. Och valde att gå in och göra det här som en gemensam grej, och det är jättebra. De är ju också specialinriktade på sin grej då. Men jag tror att det är en del av strategin, men också delvis att det är lättare att komma in som en grupp arrangera än att då vara ensam arrangör. Jag tror det har mycket med det att göra. Två saker som du nämnde tidigare var som påverkar oss ganska mycket. Du sa brädspel för arrangemang för alla. Och vi är ju utan tveka medelålders män. jag talar för oss båda nu, ja. Han vill alltid hävda att han är 25, men det är han inte. Och medelålders män, kanske lite åt det större hållet. Med sovsal en längre bit bort. Inte så bra med bilparkering här omkring. Hur tänker ni kring det? Hur tänker ni med att fortsätta vara på Hvitfeldtska och sånt? Jag lämnar här till Pontus, tror jag. Tack. vi är lite grann, vi sitter i en hyfsat bekväm sits ändå. De här lokalerna passar oss väldigt väl. Det finns inte jättemycket som skulle passa oss bättre som är realistiskt. Antingen så är det alldeles för dyrt eller alldeles för opassande för våra aktiviteter, oftast bägge. Vi är väldigt glada över hur de här lokalerna funkar för oss. Vi är också ganska måna av traditionen att vara här. De är inte perfekta. Det är de inte. Och en del saker som parkering och sånt är saker som inte fungerar perfekt och som det tyvärr inte finns någon superbra realistisk lösning på. Så att ja, jag vet inte om jag har ett klockrent svar på den frågan. Vi är där vi är och vi har inte jättemycket valmöjligheter, men där vi är funkar också överlag rätt bra. Jag tänkte gå in på några frågor. För det första, kan vi börja med parkeringen? Först några diskussioner med Göteborgs stad om att göra någonting åt det. För att vi ska ta bakgrund. Vi testade parkeringen vid Schillerska och Såsalarna, och jag tror vi kom fram till att en bil skulle kosta runt 800. Sen hittade vi lite bättre parkering upp mot Chalmersholdet där vi kom undan på 250-300. Så det verkar liksom inom samma område verkar det vara ganska stor skillnad. Men det vi funderar på var först en diskussion med Göteborgs stad om att kunna lösa någon form av dygnsbiljetter eller få någon form av subvention från dem för att kunna hyra en hel parkering eller så.
Nej, det har ju inte först några sådana diskussioner. Det har inte funnits öppningar för sådana diskussioner vad jag känner till. Det enda rådet jag kan egentligen ge till de som har bil och tar sig till konventet är att skaffa den parkeringsapp som finns i Göteborg. Därför där kan man titta lite grann i närheten och se vad de olika parkeringarna kostar, vilka tider det kostar och så vidare. Det finns inte jättebra parkeringsmöjligheter i närheten. Det finns ett parkeringshus ganska nära som inte är fantastiskt dyrt. Som ligger strax bortom Lundsberg, eller va? Det hotellet som vi har ett samarbete med. Det är rätt okej, skulle jag säga, prismässigt. Annars är Göteborg inte en billig stad att parkera i generellt sett. Som någon storstad egentligen. Nej, vi har inte riktigt möjligheten att påverka parkeringarna. Det gäller ju samma sak. Vi som är engagerade i konventet har ju inte heller någon möjlighet att få några vikta parkeringsplatser till oss. Så att det är en jättesvår knäckfråga. Vi uppmanar ju så långt vi kan besökare att ta sig hit på andra sätt än bil. Det är inte lätt alltid. Framförallt de som är långväga och framförallt de som ska arrangera långväga ifrån. Behöver ju oftast få med sig material och det vill man ju inte gärna sätta sig på tåg, spårvagn eller buss med fyra kassaspel. Det är lite svårt. Det är svårt och vi har ingen lösning på det i dagsläget. Jag menar, skulle det uppstå någonting så kommer vi gladeligen gå ut med det i alla sociala medier och inför nästa konvent och säga att nu har vi en lösning, men det är nog inte så sannolikt att vi får en jättebra lösning på det som det ser ut nu. Frågan som börjar, för det är ju en vision det här med att det ska vara ett konvent för alla och för allt. Som är jäkligt trevlig och tilltalande på något sätt. Men frågan bör ju ställas, kan det göras? Vad händer om alla delar växer och blir så stora som det kanske ser ut som att stora delar börjar bli, med både cosplay och brädspel och figurspel som växer ganska mycket? Ja, alltså om allting ska växa så finns det ju inte plats nog för det. Så är det ju. Å andra sidan så handlar det inte jättemycket om att saker ska växa. Det handlar om att en del saker ska ändra sig lite eller ha ett annat upplägg. Till exempel bara att ha en brädspelsbar som är liksom öronmärkt att det här är en brädspelsbar för nybörjare. Det här är en brädspelsbar för folk som inte är veteraner. Sen kan man väl som veteran jättegärna få komma in och visa folk hur man spelar, men där det är liksom en där arrangören är välförtörd med att här kommer det komma folk som aldrig har bläddrat i något annat än monopolreglerna, så får ni ta och hjälpa dem, eller att ha som vi har i år, vi har föreläsningar om inkluderande i spelvärlden. Det har vi haft i många år nu. Vi har ett cosplayrum där man lär sig hur man bygger dräkter och allvaron och liknande. Det behöver inte betyda att vi ska lägga till eller ta bort saker, utan bara att en del saker ska ske på lite annorlunda sätt, och förhoppningsvis gör det bara att fler människor vill komma hit. För att det finns ju en historik med Chalmers, och Chalmers har ju varit tillgängligt något år när det var lite ombyggnad och sånt här. Förs någon diskussion om att utnyttja de lokalerna igen? Inte de senaste åren, för att Chalmers har slutat hyra ut den lokalen egentligen till samtliga intressenter av en anledning som jag inte går in på i detalj. Men just nu så är det inte relevant att ta upp de diskussionerna igen, kanske om några år. Det finns lite drama där som inte vi får tillgång till helt enkelt. Ja, men det var trevligt. Jag kan tillägga, det hade ingenting med det här eventet att göra. Nej. Om ni förändrar på en sak på konventet, vad skulle ni förändra på då? Färre trappor. En applåd på det, ja. Riktiga kommentar, trappor. Sägs det ju. Ur ett brädspelsperspektiv. Det man skulle kunna eventuellt, så en utopisk förändring, det är ju att kunna samla vissa arrangemang närmare varandra. Men å andra sidan, det finns en fördel med att sprida ut dem på konventet också. Därför att då får vi en korsning mellan olika hobbygrenar. De som är inne i en brädspelsbar går förbi cosplay och kan, det här verkar intressant, jag vill titta på det. Eller
eller hört talas om Freeforms rollspel i det rummet och får en känsla av att oh, det här vill jag veta vad det är mer om. Så det finns en vinst i det också. Men visst, jag har sprungit mellan tre hus det här konventet och har ganska ont i fötterna för att se till att alla arrangörer har startat upp ordentligt. Men ja, jag kan inte säga något om trapporna, men samlade kanske, jag vet inte, lite mer fokuserat. Det är som sagt utopiskt, tror jag. Vi jobbar med det vi har att nyttja i lokalväg. Men som Pontus säger, det finns tradition och det finns en väldigt stor glädje att vara på Hvitfeldtska. Så att, det är bra. Fast där går det ju så här. Att vara på Hvitfeldtska och ha det samlat, de två funkar inte tillsammans tyvärr. Det är där som skon klämmer. Har man kollat möjligtvis på att gå utanför Göteborgs stad? Eller är det en... Oj, det där var en het fråga. Jag får... Det är ju ett Göteborgs konvent. Men måste det vara det? Ja, jag tror att traditionen är ganska tungt. Det måste vara ett Göteborgs konvent. Det blir lite underligt att förlägga det någon annanstans. Jag tror att igenkänningsfaktorn är viktig för ett sånt här evenemang. Framförallt evenemang då som är Sveriges äldsta kontinuerligt hållna konvent. Vi kan inte lägga det i Falun, höll jag på att säga, men utanför Göteborg. Utmärkt talat, Jesper. Svaret på frågan, kortfattat, nej. Ja, det brukar vara det svar man ger på Davids frågor generellt. Sådär, så att, men jag tror att vi börjar... Fast jag brukar få höra fuck off också, men det, ja, det fick jag inte den här gången. Det är en variant. Sådär. Jättetack för att vi fick låna er en stund. Är det någonting som ni skulle vilja skicka med till lyssnare eller besökare? Det blir absolut inget Gothcon om det inte kommer folk som vill arrangera, som vill skapa brädspelsbarer, som vill skapa rollspel, figurspel, kortspel, cosplay, föreläsningar, spelbarer, turneringar, allt möjligt, allt är välkomna och det beror på att folk utanför staben och styrelsen faktiskt erbjuder sig att göra det. Så gothcon.se, hör av er så snart som möjligt med att anmäla er till arrangemang. Ni är tillgängliga året om liksom. Kanske ge oss en eller två veckor att återhämta oss och sen kan ni mejla in inför nästa år. Jag tror alla som här känner likadant. Ja, jag håller med. Engagera er är ju jättebra. Om det så är som besökare, det är jättebra att komma hit som besökare. Det är ju därför vi finns till. Det finns lappar på dörrarna även i år om att skulle ni kunna tänka er ta ett pass i köket eller göra något sånt. Det gör att vi slipper springa lite mindre i staben och styrelsen och kan göra upplevelsen för besökarna ännu bättre. Så att det uppskattas alltid. Men engagera er, det driver konventet. Och tack till er som har engagerat er i år, det är jätteuppskattat. Kort sagt, vill ni göra Gothcon lite bättre än vad det var förra året så ska ni engagera er i budskapet som kommer från Pontus och Jesper. Vi tackar så mycket för att vi fick prata med er och tack så mycket och ha en bra helg helt enkelt. Tackar, tackar. Tack så mycket. Ja, vi ska väl gå in på vad som sägs i intervjun, men innan vi gör det så vill jag säga att de här två herrarna och alla andra som sitter i styrelsen och engagerar sig på det här sättet ska ju ha en stor eloge för det de gör. Ja, hur fan orkar man? Nej, jag förstår verkligen inte det. Jag tycker min fråga där är berättigad. Hur fan, ja. Varför gör ni det här? Vad utsätter ni er för? Vad får ni ut av det? Ja, men verkligen så. Så att det är en förskingrar stor... ni skattepengar? Det hoppas jag. Nej, men en stor eloge, det vill jag ha sagt innan. För att vi har en del grejer vi ska ta upp som vi inte håller med om. Men det är våra åsikter om hur arrangemanget skulle kunna styras på ett annat sätt. Och jag hoppas att alla fattar att det här är inte kritik mot personer som är där och nej, jobbar precis. Och skänker sin tid till andra. För det är det de gör faktiskt. Ja. Det har jag stor respekt för. Men med det sagt så ska vi ta upp några saker som nämns under intervjun precis. Där vi har lite tankar. Precis. Vi kan väl börja där med minskningen av brädspel. Ja, men precis. Vi ställer ju den frågan till en sen. Men har det minskat? Är det färre brädspel? Och då säger ju Jesper att ja, men det är en definitionsfråga. Och det har han ju rätt i så absolut, sätt. Det är klart det är. Men jag tycker att han väljer fel definition. Jo, för han pratar ju om antal spelade timmar kontra, vad ska vi kalla det, riktiga arrangemang. Ja. För att om man räknar hur mycket folk sitter med ett brädspel och spelar det och många timmar blir det totalt så är det mycket möjligt att det ökar. Men
Jag tror inte det går att mäta heller. Nej, jag undrar hur han har mätt det. Nej, men det tror jag. Det vi pratar om är upplevelser. Det går ju inte att mäta det här. Så att det ska vi väl inte hålla emot dem heller. Då, men det jag är inne på, jag tycker att det är fel typ av... För man ska inte mäta kvantitet, man ska mäta kvalitet. Ja, men precis. Och det är också svårt, ja. Give them that. Men det vi pratar där om är, för jag frågar ju också, men hur är det här styrt? Är det ni som har någon form av styrning mot brädspelscaféer? Är det ni som strävar efter sådana? Eller är det faktiskt att det är så att det inte är några arrangörer som hör av sig och vill göra något annat? Och det verkar vara en kombination. Det är det. Och det hade man nästan kunnat lista ut. Men de säger ju att det är att de har pratat med folk på plats. Och verkligen försökt styra dem mot spelbarare. Ja. Och det tycker jag är lite synd. Ja, särskilt när vi hade 9 spelbarare. Han sa ju också att det ökar från 3 till 9. Alltså en 3 gånger ökning, ja. På 3 år. Eller så kan man säga att det ökade till 10. För kafeterian var öppen för brädspel i år igen. Och det har ni inte varit förut. Ja, fast där var inget café. Nej, men det är ju spelplats. Spelplats, så att jättemånga som vill spela brädspel sätter sig där och spelar. Ja. Och det drog bort folk från spelbarer. Och vi ska... Alltså det märktes ju när vi pratade med folk som hade spelbarer att det var dels ganska ojämn förläggning i dem beroende på var de låg och sånt. Precis. För de var väldigt utspridda. Och dit återkommer vi väl. Men det var också en ganska markant minskning. Ja. Och det I måste... deltagande tänker du eller? Ja, alltså per spelbar. Så ja, om det är mer totalt, det kan ju inte vi mäta. Nej. För det är mycket möjligt. Men 9 spelbarer, det blir ju inte jättebra. Det är ju att slösa på arrangemangskraft. Ja. Och det är lite dumt. För att vi som hade vanliga arr och gick på andra arr, vi märkte ju att det var ju mycket folk på arren. Precis. Min analys av det är ju att folk verkar tycka att det är kul med arrangemang. Här finns det ett speciellt spel jag går in och spelar. Ja. Vår arrangemang på kvällen, det var ju Social Deduction arrangemang. Wildlands. Ja, och Wildlands. Och vi hade ju då framförallt Secret Hitler som vanligt. Ja. Och så hade vi Deception Murder in Hong Kong. Och vad hände med reklamen som jag fixade fram? Men du har inte fixat någon reklam. Ja, jag gjorde ju, satte ju Photoshop och pillade på en affisch som vi kunde sätta upp på lite olika ställen. Och sen så gav du en order till en medarbetare som du borde ha begripit att han inte skulle klara av den här uppgiften. Ja, trots att han har klarat av det förut. Ja. Så klarar han inte av att skriva ut en simpelt A4. Det gjorde jag visst, jag skrev ut ett A4. Med rätt motiv. Nej. Vad var motivet av? Jag vet inte. Det var lite text, det var chattkonversationen du skrev ut. En fucking print screen. Men jag tryck på fel knapp, okej? Jag förstår inte hur du kunde skriva ut sida måste du ha tryckt på. Ja. Alltså. Så därav så kom det kanske lite mindre till oss än vad det var förr. Ja, men det var inte ett problem. Nej. Vi fick tillräckligt med folk. Men jag tror att förra året var det verkligen sjukt mycket folk som kom till Secret Hitler. Jo, visst. Men de satt ju också mitt i korridoren, ska tilläggas. Det gjorde vi. Men jag tänker också säga så här att dels om du räknar då både Deception och Secret Hitler så hade vi lika mycket folk som förra året. Ja, det kanske vi hade. Mm. För att då hade vi ju 2 stycken igång förra året, 2 stycken titlar. Nu hade vi 2 stycken... Vi hade 3 igång faktiskt. Ja, 2 och ett halvt. Men i alla fall, vi hade i stort sett lika mycket folk igång på det så sätt skulle jag säga. Men jag tycker för att folk... Det jag upplevde var att folk kom dit för att de hade sett att det var någonting i den här korridoren. Ja. De visste att det är här arrangemangen är. Så folk gick och tittade och ställde sig i dörren och kikade in. Och jag sa, tjena, vi sitter och mördar folk. Vill du vara med? Och folk sa, kul. Kul, ett arr. Och så tog de 3 steg in, tittade på när vi spelade och bara, hur lång tid är det kvar tills ni kör ny? Jag sa, 10 minuter kanske. Det är ett snabbt spel. Ja. Och då stod de där, tittade och så var de med sen och så stannade de kvar en timme och hade kul. Ja. För att det var ett spel som var igång, som var lätt att hoppa in i. De fick en förklaring av mig eller av dig. Ja. Och sen var man igång och kunde spela med oss. Det var inte det fanns ingen tröskel. För att ta oss in i det här. Och det här pratar vi ju lite grann om i själva intervjun. Men vad är skillnaden med brädspelscafé och arrangemang? Ja. Och jag tycker att jag tror att de kanske uppfattar frågan lite grann som att vi ville visa att det var en jättetröskel med en brädspelsbar eller brädspelscafé. Och det tycker jag faktiskt Problemet med brädspelscaféer är inte att det är en hög tröskel dit. Det är att det är ingen som är där för att nu ska jag visa er hur man spelar det här spelet. Nej. Utan det är, vilket spel vill ni spela?
Och så ska spelaren kunna veta jag tycker om X, Y, Z som kanske inte har spelat så mycket. Och jag ska säga att jag tycker att många av de som har brädspelscaféer är ganska duktiga på att hjälpa med just att hitta spel. Men det blir sällan en extremt bra upplevelse. Nej. För att man blir lite lämnad med spelet. Ja. Så att jag står fortfarande och säger jag vill se mer riktiga arrangemang. Med det här spelet spelas, det leds här, det är det vi faktiskt sitter här och spelar. För då kan man söka upp det och man kan verkligen testa spelet på ett annat sätt tycker jag. Så att jag hoppas att vi kan komma tillbaka till mer riktiga arrangemang. Det är väl förhoppningen. Och vi ska återkomma till detta, vad vi kommer göra kommande år lite senare. Ja. Men vi har lite tankar kring våra kommande eventuella engagemang om vi dyker upp överhuvudtaget. Precis. Sen ska vi prata lite grann om spridningen och uppdelningen av, av arrangemang och saker på själva konventet. För att just nu så var brädspelsbarna väldigt utspridda. Det fanns någon i varje lokal. Ja, och det finns ju kanske en sund tanke i att det ska aldrig vara långt till att sätta sig och spela något. Men jag tror att det kanske är så att folk är lite mer målinriktade än vad de tror. Det är den upplevelsen jag får. Går man runt där så har man hygglig koll på att men vill jag gå och spela brädspel, ja men då finns brädspelen i norra. Precis. Så då går jag mellan två olika våningar där och där sitter jag brädspel. Jag såg ju aldrig cosplay-grejen. Nej, inte jag heller. Vilken lokal var den i? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Jag såg den inte. Nej. Vill jag gå till rollspelen? Ja, men då är det på, nu ska jag säga rätt, Södra? Jag vet inte. Över vägen, där vi spelar Guld och Bly. Vilken vill ja, det är Tekniska. Tekniska. Då är många av dem i Tekniska. Ja. Och jag tycker det är jättebra att dela upp det. Jag fattade de säger i intervjun att de vill korsbefrukta. Men då får de blanda också. Ja, men jag tror att det är lite så de tänker. Att, men om man sitter och spelar rollspel och då finns det en brädspelsbar där så kanske man testar på brädspel. Västra. Väst heter den. Vasa till och med. Västra Vasa, ja. Ja. Okej. I alla fall, men jag köper den tanken. Ja, jo, absolut. Jag förstår tanken bakom det. Men jag vet inte hur lyckat det faktiskt är. Nej, jag tror inte att det är så lyckat. Nej. Utan jag tror att hellre det här med att samla. Och de pratade ju lite om det nu också. Jag säger, men man kanske ska på ett annat sätt. Och just det här med att renodla lite grann. Här har vi en engelsk spelbar. Här har vi en internationell. Här har vi en nybörjarspelbar. Här har vi en avancerad spelbar. Och jag tycker att det här är lite det vi har pratat om. Avancerad spelbar. Jag tror inte att det är någonting som behövs. Eller någonting som ska. Där ska det definitivt vara arrangemang. I så fall. Ja. För avancerad spelbar. Okej, vad är det då vi spelar för någonting? Det är inte Munchkin man spelar då. Nej, jag håller med dig lite grann. Det går inte att lära ut någon på en kvart 20 minuter. Nej, jag håller med dig. Men det är väl där vi kanske får lov att komma till våran idé vi haft förut. Där vi pratar om ett war room till exempel. Ja. Så att det är väl så man kan tänka. Så till exempel när de hade det här arrangemanget för något år sedan. Där de hade Gloomhaven själva i ett stort klassrum. Ja. Ja, men det här man kanske kunnat tänkt kampanj, bräder, rollspelsspel liksom. Ja, jo precis. Och så hade det kunnat vara Gloomhaven och tre andra Imperial Assault och något till sådär kanske i samma rum. För det hade inte gjort någonting. Och det tror jag är ett framgångskoncept. Mm. Helt klart. Ja, det kan det vara. Det kan det definitivt vara. Jag är lite oroad över att de säger att ja, men det kanske är utopiskt att samla. Ja, eller hur? För då kommer vi in på att vara på Hvitfeldtska. De säger att det är utopiskt att samla allting på en och samma plats. Ja. Nej, det är det inte. Det är bara ni som är ovilliga att göra det av tradition. Ja, men precis. Och jag tycker att de måste välja. Antingen så ska de ha tradition eller så ska de vara stora. Ja, jag är lite inne på det också. Men de säger ju också att det är utopiskt att samla allting. Och jag kan inte riktigt begripa. För att när vi tittar i bilden så tycker inte jag att det ser ut som att alla lokaler är utnyttjade. Nej. I Tekniska, där vår systerpodd, Mindis, Bräd och Rollspelspodd. Där de hade sin spelbar. Det var inte jättemycket folk där. Fattade inte att det fanns någonting i källaren där. Nej, det var väldigt tomt tyckte jag. Det var Kickstarter och de verkar som bara. Precis. Och då har man ju en hel källarvåning att använda. Med fullt fungerande klassrum. Jag uppfattar inte att det skulle vara så att det är några betydningsproblem i det här. Nej. Så varför utnyttjas inte alla lokaler? Nej, jag har ingen aning. Det är jättemysko. Jag tycker att de...
Jag tror inte de har analyserat problemet tillräckligt mycket. Nej, det känns lite som och att... Och ärligt talat, de borde göra en survey. De borde skicka ut en enkät till deltagare. Men det gör de. Jo, gå tillbaka 10 år, men ställ frågan, ska vi fortsätta vara på Hvitfeldtska eller ska vi leta efter en ny lokal? Ja. Den frågan ställer de inte. För de vill inte ställa den. De vill vara nej, kvar där. Nej, men jag kan köpa den. Vi kan gå in på den då. Okay. Hvitfeldtska eller inte. Mm. Och svaret vi får är ju att ja, men lokalerna på Hvitfeldtska passar oss väldigt väl. Det vet jag ju inte. Alltså, det kan jag inte hålla med om. De har gjort det. Ja, de har gjort det. Backar vi 3 eller 4 år så är jag fortfarande ombord. Ja. Passar det bra. Behöver inte flytta. Det är helt okej. Okay. Det finns små problem. De löses. Men det finns sovplats på plats. Mm. Nu har vi flyttat sovsalar och vi utnyttjar inte all plats på området. Så då har jag svårt att tycka att vi verkligen utnyttjar dem väl. Sen pratar man, ja men det är tradition med Hvitfeldtska, men du vet ju vad jag tycker om tradition. Ja, du hatar det. Men tradition är ju för mig ett sätt att säga vi vill fortsätta göra på ett sätt som inte är riktigt bra för att vi är vana vid det. Exakt, vi är vana vid det. Och tradition är inget fel på i sig. Eller jo, förlåt, det är fel på i sig. Ja. Det är inget fel på när det funkar. Ja. När det bidrar till någonting. Men när det inte bidrar till någonting och det är ett hinder, då måste man börja titta två gånger på det. Ja. Det jag köper, det de säger, det är att de säger att ja, men det är också en kostnadsfråga. Ja. Och det är det ju absolut. Gud, ja. Men då kanske man också måste vara lite transparent kring det här. Vad är det som faktiskt kostar? Mm. Vad blir konsekvenser? För att Gotcon är inte en särskilt transparent organisation just nu. Nej. Och det tror jag de borde jobba lite på. Vad är det som är problemet i lokalerna? Varför får vi inte vissa? För att man går runt och är lite irriterat ständigt på dem. Precis. Och det skulle de komma undan om man faktiskt hade lite bättre information. Mm. Där. Men om man sammanfattar det här då. Vi måste ju komma in på, koppla det här till växa eller inte. Ja. Vi säger ju att ja, men, arrangemanget växer. Alla delar av hobbyn växer. Ja. Kan man då verkligen göra allting? Ja, säger de. Det handlar inte om att växa. Det handlar om att anpassa. Och jag tycker inte att det håller riktigt. Nej, inte när alla hobbys och alla kringhobbys till bräd och rollspel, vid det huvudfokuset, växer. Då har du ett problem. Ja. Då, om du inte du tänker att antingen så växer vi med det. Mm. Eller så fokuserar vi på en del och, som växer och får äta upp andra delar. Ja. Det är liksom... Du kan inte anpassa någonting. Jag hade förstått om du såg att okay, rollspel håller på att minska i intresse. Mm. Men brädspel håller på att öka. Okej, men då anpassar vi oss genom att ge brädspel mer plats. Precis. Men när båda håller på att växa, då får man göra ett val. Och de har gjort ett val. Och det är att inte göra något alls. Nej, det var inte det jag tänkte på. Nej, okay. Det är att inte vara digitala. Ja, det har de. Och det är bra. Jättebra. Ja. Då har vi gjort ett val. Ja. Varför skulle vi inte kunna göra ett till val? Precis. Varför skulle vi inte kunna säga att nej, cosplay kör vi inte just på Gotcon. Nej. Eller Magic, eller figurspel. Mm. Det är inte det här konventet. Nej, men precis. Utan det får ett annat. De kan kanske ha det ett annat systerkonvent. Exakt. Ha ett på våren, ett på hösten. Ja, antingen det, eller det kan vara samma tid också. Men ett på Hvitfeldtska, ett på en annan skola någonstans i Göteborg. Skilliska. Ja, men någonstans. Ja. Alla. Det behöver faktiskt inte vara exakt samma konvent. Nej, precis. Fördelen är ju Magic också att... Magic har ju en egen lokal. Jag har aldrig gått dit. Nej. Och Max som var med oss gick ju aldrig dit heller. Nej. Trots att han är intresserad av Magic. Så att uppenbarligen så går det ju att ha liksom... Okej, men de här delarna, de är där borta. Alla andra delar har ingenting med det att göra. Nej. I princip. Nej. Och folk köper ju speciella Magic, inträden. Precis. Så att då vill de bara vara där. Okej, låt dem bara vara där. Ni är i egen lokal. Vill du bara köpa cosplay-inträde? Varsågod. Då går du dit. Precis. Så att jag vill påstå att det går att lösa det här ändå. Men man måste kanske börja fundera. Ska vi verkligen ha allting? Är det viktigast att vara stort? Eller att vara bra? Precis. För att kvalitet är viktigare. Vi måste komma. Det går inte att slå in det nog. Men sagt, om de vill vara stora. Mm. Och ha ett fungerande konvent. Ja. Då kommer det fortsätta vara där. För de är för stora för det där de är nu. Jag vill ta 2 saker till. Mm. Det första kan vi ta parkeringen. För det frågar vi dem också om först en diskussion med Göteborgs stad. Det här är en skam alltså. Ja, men de säger ju då att förutsättningarna för att föra en diskussion finns inte. Och det tycker jag är konstigt. Ja.
För att antingen så är det så att det faktiskt inte går att komma överens om något, men då måste man ju ändå ha fört diskussionen. Precis. Och om det inte går att komma överens om något, så måste man fortfarande ha gjort det bästa av det som finns. Och det tycker jag inte att man har. Nej. Hur kan man inte föra den diskussionen, undrar jag? Nej, jag tycker det här är konstigt. Ja. Jag köper det inte helt. Och här vill jag säga att jag tycker att det är en skam att de inte ser till att de som är stab och jobbar dygnet runt har en parkering där. Ja, de som går runt som är stab och gruntar och sånt, de har inte kul. Ja, men när jag arrangerar, jag har ju kul. Ja. Jag har ju inget jobb. Jag har ju roligt att sitta och spela med oftast. Så att, men gruntar och stab och sånt, de gör ju jobb. Ja. Att de inte ens får gratis parkering. Nej, jag tycker det är en skam för dem. Ja. Det hoppas jag att de verkligen... Om de ska ändra en sak, så ska de ändra det. Ja, men verkligen. Om vi fick ändra en sak nu då, vad skulle du ändra? Jag skulle vilja säga att de flyttar utanför Göteborg. Utanför Göteborgs stad ska tilläggas. Kommunen kan fortfarande vara i, men staden behöver de inte vara i. Det är inte nödvändigt. Okay. Gothcon är inte Göteborg. Mm. Liksom. Jag väger mellan två saker, ja. Den största och mest invasiva åtgärden är att jag skulle säga att ta bort något. Mm. Men jag tänker att jag gör inte den. Utan jag ändrar faktiskt någonting som jag tycker har en väldigt stor påverkan på kommentet. Och det är sovsalen. Låt oss sova på plats. Låt oss vara i typ tekniska eller i den stora gympasalen som finns i västra. Eller något sånt. Ja. Snälla, låt oss ha en sovsal på själva konventplatsen. Och så kan vi flytta ner till exempel figurspelen på Schillerska. Ja. Och snälla, lös det här. Det är den förändringen jag skulle vilja se. Ja, jag skulle säga att min orsak varför jag säger att man flyttar utanför Göteborg är ju att då fixar sig förmodligen. Alltså tanken är att hitta en stor lokal som kan svälja allt detta utanför Göteborgs centrum. Det behöver inte vara där. Så då sväljer du både sovplatser och alla arrangemang. Och parkeringar i samma veva liksom. Det är min lösning på det hela. Men ja, ta bort någonting. Varför inte? Det funkar det också. Ja. Det skulle hjälpa. Ska vi gå vidare då till vår utvärdering av hela konventet. Och innan vi gör det, jag vill jättegärna tacka faktiskt Jesper och Pontus. Ja, verkligen. Skittrevliga och gjorde ett jävligt bra jobb. Och väldigt lätt att intervjua ska jag säga. Ja. Till och med vi klarar det. Exakt. Vad fan har vi för jävla utbildning? Nej, du har ju ingen alls. Nej, just det. Vi går till utvärdering om konventet då. Vi kan väl börja med våra arrangemang. Ja, men jag tycker att jag är ändå nöjd. Vi gjorde inte så stort av våra arrangemang, utan vi tänkte att vi har ett gäng nya konventbesökare som vi åker dit med, och vi vill få in dem i det här med arrangemangen på en gång. Dels för att vi vill öva dem lite för att vi ska kunna hjälpa dem här hemma när vi gör några saker. Men vi tror också att det ger lite er viktig och god erfarenhet att anordna saker. Precis. Och det är ändå spel som vi tycker är roliga att spela, så då kan vi lika gärna arrangera dem så vi får folk. Ja. Och det kan vi väl säga till alla som åker till Gothcon. Om ni sitter och tittar på skeden och tänker att jag saknar något, arrangera det. Precis. På kvällen uppenbarligen så är det mycket plats. För att om ni ändå tänker så här, jag tar med mig spelet och sen så smyger jag in ifall någon vill och kan. Nej, gör ett arrangemang. Precis. Om det inte skulle komma folk, men då är det så. Ja. Men det gör det oftast. Ja, så alltså vi gjorde ju ingen extra reklam för oss i år. Nej, nej, nej. Till skillnad från förra året. Mm. Så att, men ändå så hade vi i Secret Hitler-rummet, vi hade ett fullt bord inom en timma. Ja. Om ens på fredagskvällen. Och på lördagskvällen kom det ett fullt bord direkt. Ja. Problemet var, på lördagskvällen, det var många som satt och spelade Mafia istället. Ja. Det var ju det är ju SM i Mafia eller vad fasen det är liksom. Hur man nu kan göra det. Ja. Så att det var många som var där och spelade. Så när de åkte ut i första mordet, då kom de till oss istället. Ja, precis. Spelade en timme eller två. Men jag tycker jag är egentligen nöjd. Vi hade gott om folk hela tiden. Mycket folk som roterade in och ut och sådär. Jag tror att det var många som såg det första gången. Det var flera stycken som frågade om vi sålde Deception. Jaså? Ja, nej, det är inte riktigt det som är grejen med ett arrangemang på Gothcon. Så, där. Men, så att jag tror att folk gillade det. Och det är ju det viktiga. Ja, gud ja. Så att, jag är rätt nöjd med våra arrangemang faktiskt. Och salen vi hade var bra. De var på rätt ställen. Ja. Det var god genomströmning av folk. Och vi hade klassrum den här gången. Slapp sitta i en korridor. Så att, arrangemangen var fina. Det var inget problem. Vet du till och med vad jag gjorde? Jag gjorde reklam för våran sponsor. Oj, snyggt. Yes. När folk frågar bara, men hur fasen får jag ta på detta? Ja. Då sa jag, vet du vad? Jag har på goda
med goda källor så har jag, vet jag att de håller på att få in det till spelexperten. Där. Jajamensan. Fick du in det där? Ja. Ja, ja. Lugnen. Den jävla. Nej, de frågade faktiskt vad vi hade köpt det. Och då sa jag sanningen. Okej. Okay. Ja. Men jag kanske inte gjorde så mycket aktivt för reklam. Förlåt. Nej, så att jag gjorde reklam för det. Så att, du din jävel, du är inte hälften så god sponsormottagare. Nej, du är en bättre hora än jag är. Jag är en mycket bättre hora än vad du är. Överens. Ja, helt rätt. Bästa och sämsta då? Vad var det bästa du tyckte på hela konventet då? Alltså, jag får säga att ungdomarna skötte sig mycket bättre än vad jag förväntade mig. Mm. Det var inte alls problem att hålla koll på dem och att de kunde sköta sig själva liksom och betedde sig alls, faktiskt. Inte alls. Det kan ju vara lite sådär med vissa ungdomar när man är iväg. Nej, men det var jag faktiskt aldrig. Det är tack till dem, men inte det bästa. Nej, men det var jag faktiskt aldrig orolig för. Nej, du har ju mycket mer erfarenhet av dem som lärare till dem än vad jag har. Ja. Det bästa arrangemang eller bästa händelse och sånt, det måste jag ändå säga att det blir nog faktiskt guld och bly i år. Ja. Trots våran tidigare erfarenhet av dem så var det ett bra arrangemang i år. Det var lite... Jag håller inte med dig inte helt. Inte i den bemärkelsen att det var... Inte bra arrangemang i den bemärkelsen att det var bra arrangerat, utan att vi hade kul. Jo, på så sätt håller jag med. Jag tror också att jag ska nämna guld och bly där faktiskt som bästa på så sätt. Jag har en liten uppsägning också som jag ska ta sen. Men jag håller med dig på så sätt. Men jag tycker inte att det var särskilt bra där. Men vi hade roligt och det är ju ändå det viktigaste. Exakt. Men jag tycker att själva det arrangemanget, det de gör bra, det är ju att de har väldigt mycket fin terräng. Det är uppställt och de har någon form av DM med deras scenarier, det de gör. Men det jag upplevde som väldigt tråkigt där, det var dels att scenarierna var väldigt linjära. Ja. Det fanns inte en riktig story som följde upp det, utan det var taktiskt skjut, det var figurspel mycket mer än rollspel. Det var inte så mycket rollspel, utan det var mer bara action. Liksom. Ja, och här vill jag faktiskt ge en känga till deras spelledare. Mm. För att de hade inte fokus där fokus skulle vara. Nej. Med ett undantag, och det var en av dem som vi spelade med, som jag tyckte hade god inlevelse i det hela och faktiskt dels förklara vad han gjorde under spelet när han slog tärningar. Och liksom, ja men han var väldigt pedagogisk och bra på så tycker jag. De andra, de upplevde jag att man ibland var tvungen att fråga, men vad ska jag göra nu? Jag står här, jag ser att jag vill skjuta den där. Ja. Jag har inte spelat förut, jag hade det, men det var andra som sa, vad ska jag göra nu? Och de säger, ja men slå stridsvannan då. Exakt. Okej. Hur vet jag det? Nej, exakt. De måste vara lite mer pedagogiska. Och sen ibland, men nu har jag slagit 3 slag. Det vart det här. Då stod de och pratade med någon som stod bredvid som ville någonting. Man bara, nej. Alltså, jag förstår att det kan hända någon gång. För att det kan vara så att deras gemensamma story måste hänga ihop. Men man märkte liksom att de gick in, svarade på frågan, gick ut igen. Ja. Och det var så här, men vi vill föra spelet framåt. Mm. Och det är ditt jobb. Ja, exakt. Vi kan inte göra det utan dig. Nej, så att jag tycker inte att arret var bra på det sättet. Nej, det håller jag helt med om. Det är min kritik mot det. Men arrangemanget gav mig idéer, för jag håller ju på att fixa med mitt eget. Mm. Arrangemanget gav mig idéer på hur jag skulle kunna göra det bättre. Ja. Så det ska bli intressant och vi kommer förmodligen göra någonting med det till sommaren. Ja, det låter, vi har en liten tanke tillsammans med Mindus hur vi ska kunna göra någonting på det här. Så vi får se vad det landar i. Sämsta då? Jag får tyvärr säga spelutvecklarrummet. Och där håller vi väl med varandra, tror jag. Tråkigt nog, ja. Ja. Det var ett spel som utgav sig för att vara någon form av kortdriven, vad heter det, tower defense-spel. Ja, något sånt. Men det visade sig mer bara vara Yahtzee. Ja. Och jag skulle vilja säga att överlag tycker jag att det var svaga spel i spelutvecklarrummet i år. Det var min uppfattning av det jag såg där. Men det jag ska också säga där är att jag tycker att det var inte schysst och gott hur de hade satt dem. Nej. Det var extremt trångt, ganska högljutt. Det var inte ett trevligt rum att sitta och prata med en spelutvecklare i. Verkligen inte. Där vill jag skälla lite på Gotgon. Ni hade gott om lokaler i år, tyckte jag det såg ut som. Ja. Sätt dem så de får lite space. Ja. Jag tycker också att tidigare år, dels Fryxelius liksom med Terraforming Mars hade vi något år. Vi hade ett annat år hade vi ett spel, eller var det samma år kanske, jag vet inte. Det var något spel med man skulle hoppa mellan planeter. Det var samma år. Men liksom, det fanns saker som stack ut i både i
i produktionsvärde och i liksom spelmekanik, ja, och i liksom spelupplevelse. Det är ju kanske inte Gotcons ansvar då i första hand. Nej, det är inte Gotcons ansvar. Men, nej, absolut inte. Men just att det fanns inget sånt som stack ut för mig riktigt, nej, i år. Nej, precis. Och det var jävligt tråkigt. Absolut. Sovsalarna ska vi prata om. Vi har ju redan nämnt vart de är och sådär, så det behöver, ja, vi inte gå in på. Men på plats i Skilderska då, där det var, så var det lite udda planerat, kan man säga. Mm. För det första, det man gör är att man har insläpp varje halvtimme. Nej, så att, en gång i timmen. Ja, det är så jag menar. Ja. En gång i timmen varje halvtimme. Ja. Förstår ni vad jag menar? Alltså, klockan 00.30, 01.30, 02.30 och så vidare. Och det är ju dels lite irriterande, för att det är väldigt, ja, ofta man blir så här, men nu är 45 minuter kvar, vad fan då? Ja, nu får jag sitta här och vänta på detta. Så att jag kan nog tycka att de fram till två borde ha kanske en gång i halvtimmen, placera någon där. Ja, men medans de håller på med arrangemang, ja, kom igen. Fram till två, det tycker jag nog, ja, att ni borde göra, för att det märker man också på arren. Det är många som, nu måste vi gå fort som fasen, för nu är 10 minuter kvar. Eller vi, hur, måste springa. Eller hur? Annars blir vi upp en timme till. Ah, vad fan. Det är skitjobbigt. Ja, det är inte bra. Nej. Säkerhet, hade du någonting på det? Ja, precis. Blev du kollad någon gång? Inte en gång. Varken för att gå in till sovsalarna eller på Gothcon överlag. Nej. Aldrig att någon frågade om vårt band. Jag hade en tröja på mig ganska mycket. Den täcker det bandet hela tiden. Ja. Och när man går in i sovsalarna, särskilt när de ska öppna upp sovsalarna och ha, ja, sig, när de ändå står där, fråga om visa band, ta upp armen när det går förbi. Ja. Nej, inget sånt. Nej. Så vem som helst skulle kunna gå in där. Ja. Och nej, det går inte. Och överfulla sovsalar, upplevde vi. Ja, för här är det ju faktiskt så att det finns riktigt allvarliga regler. Ja. För att jag har själv använt en del saker med övernattningar i skolbyggnader. Precis. Och reglerna säger ju att man måste ha ett visst utrymme mellan hur man sover och sådär. Och de följs inte. Nej. Utan man satte in för många i vissa sovsalar. Vilket också kanske berodde på vilken typ av sovgrej man sover på. Oversized madrass. Ja, lite så. Och det är ju faktiskt inte helt Gotcons-grej att det blev så. Men, nej, det är Gotcons ansvar att det kollas. Precis. Och där måste ju de första kvällen gå runt och kolla så. Så, ja, så okej, hur ser det ut i dem? Och i alla fall, speciellt i andra kvällen, så, men den här sovsalen är inte okej. För, nej, nu ligger det någon mitt i själva sovsalen. Det finns inte gångar, det går inte att komma ut. Nu sitter du och räknar på fingrarna, det är lite fascinerande. Jag tror vi var 14 pers som mest inne och sov inne i vår lokal. Och det låter kanske inte så mycket, men det här var ett väldigt litet klassrum. Ja. Eller var ett halvt klassrum skulle man säga. Ja, det skulle jag vilja påstå. Så att det var väldigt mycket. Vi sa nog i början när vi kom in att om man skulle kunna pressa 12. Men 10 är nog det som det kanske egentligen skulle få plats på, här. På sin höjd. Ja, det pressa 12. Då är jag tveksam. 10 stycken och det är det egentligen på, ja, plats säkerhetsmässigt. Precis. För att jag är inte så jävla orolig för saker och händer så här. Men händer, nej, det något så det får inte ligga folk mitt i då. Nej, för folk låg verkligen överallt i den här lokalen. Mm. Delvis på grund av att två personer hade med sig queen size madrasser. Vi kommer till det. Ja, vi kommer till det. Återvända till detta. men vad ska man säga om väldigt konstiga händelser och människor som vi har stött på då? Men så här är det ju alltid på alla konvent. Ja. Det flockas ju en del människor som är socialt inkompetenta oftast. Ja, så kan man så uttrycka det. Men som är lite speciella inom den här. Ja, fan, vi var ju där så att... Ja, jag menar det. Men vi var ju bland... Vi är ju som alltid då bland de normala där och det säger ju... Och det säger en hel del. Det säger en hel del. Men vi kan väl börja med... Vi använder då Deception. Och då kommer det in ett par stycken som ska titta lite på det här. Och man ska vara lite försiktig med vad man klissar för diagnoser på folk, jo, och sådär, men... Men den här killen verkade och jag uppfattade som att det var någon typ av ungdomsgård eller ungdoms någonting kopplat till kommun som var där. För att deras ledare, om man ska säga, pratade med mig om vad de skulle kunna köpa för spel till skolan. Okay. Och då tipsade jag om bland annat klask och sådär. Ja. Från spelexperten, sa jag. Ja. Liten duktig hovred också. Jajamän. Sen så gick han och tittade på Wildlands och då var en av de här killarna kvar och tittade på vårt. Och jag satt och pratade lite med Meja som hjälpte mig att göra en Deception. Och så här att medan jag sitter och pratar med några kan väl du gå ut i korridoren och se lite inbjudande ut.
Sorry till en 15-årig tjej. Jag menade inte så. Vi har precis pratat om detta, Johan. Jag menade inte så. Fuck. Men okej, okay, hon går ut och ser lite inbjudande ut. Ja, men, dra in lite folk. Ställer sig på gatan, eller så här korridoren. Ja, det var det jag sa. Ja, ja, jag tar på mig det. Ja. Varpå vi skrattar lite åt vad hon ska göra där för att locka in folk. Och så här, ja, men ställ dig och snurra på en skylt eller vifta och peka in folk och säga gå in dit och mörda någon. Det är det vi ska göra inne. Okay. Gör någonting för att få in folk hit. Halva meningen så var orolig hur du skulle avsluta meningen om jag säger så. Men jag klarade mig. Ja, du klarade dig. Ja, du klarade dig. Den här killen måste ju nu någonstans ha missuppfattat någonting totalt. Ja. Jag vet inte hur gammal han var. Jag skulle gissa på 19 kanske. Okej. Okay. Så han går fram och kramar mig. Ja. Hon var inte jättebekväm med det. Det förstår jag, det förstår jag. Hon löste det med bravur, men det var ju så här, åh nej. Det här är bara... Lilla söta rara med någon form av diagnos. Ja, och det här är ju lite typiskt. Ja, men det är väl inte tyvärr så himla vanligt med unga tjejer... Nej. Som spelar brädspel och har sig. Som i så här nörderikretsar. Nej, men så är det ju. Så att jag förstår att vissa som då har någon diagnos inte är vanliga att se dem, kanske. Nej. Så att jag kan inte klandra dem för mycket, men samtidigt, ja, awkward. Väldigt awkward. Jag kan väl ta ett till. Vi var inne och spelade Nations Dynasties. Den skulle jag faktiskt ha nämnt tidigare också. För att jag tycker det var en bubblare till bästa arrangemang. Just det, ja. Inte för att jag tycker att spelet är fantastiskt. Jag tycker att spelet är helt okej. Okay, ja. Vilket säger rätt mycket från min del. För det är ju ett worker placement. Ja. Och jag gillar inte worker placement. Nej, jag minns. Var det förra året vi spelade första gången? Ja. Nej, först var men Nations Dynasties. Beskrivningen var intressant. Mm. Sen kom vi dit. Vi hade föremät oss. Han började plocka fram. Och man ser på dig hur du inser att detta är ett worker placement. Men sen släppte det där någonstans halvvägs in i första gången vi spelade. Ja, men jag tycker att det är Nej, men precis. Det var förvånande första gången. I år så var det, det var bra. Det var definitivt en bubblare, det håller jag med om. Ja, för att jag är inte super. Jag skulle aldrig köpa spelet, för jag skulle ta fram det själv. Det är lite för långt för det är, men det är inte det utan det är arrangemanget. För jag tycker det är jätteproffsigt. Ja. Han som har det är väldigt duktig på att förklara det. Ja. Han är väldigt så här inkännande. Hur nya är ni på spelet? Det finns också en möjlighet i spelet att anpassa svårighetsgrad. Ja. Jag tycker också att han är väldigt duktig att balansera folk mot varandra. Så, ja, men nu är det en här som är lite tävlingsinriktad. Jag dämpar han lite. Jag höjer de här som är nya lite grann och tipsar dem och säger att det de har gjort är bra och sådär. Ja, precis. Jag tycker jag gillar den killen. Han löser det jävligt bra. Men roligt, då gillar han alltså... worker placement-spel. Ja. Ja. Men är inte med i svenska mästerskapen. Nej. Den är väldigt förvånande. Ja, faktiskt. Men det kommer hur som helst in en kille i det här rummet. Och den killen, han går fram till varje bord och förklarar för alla hur fel de gör som spelar på lägsta svårighetsgraden, alltså det lättaste. För att då lär man sig inte spelet ordentligt och då blir det inte alls som det ska vara. Och det här går han alltså fram till ett bord åt gången och berättar. Ja. Och vi säger, jaha, vem fan är du? Nej, eller hur? Försvinn. Fuck off. Och sen stod han och pratade med arrangören och arrangören säger verkligen till att jag hör vad du säger men jag håller inte med dig. När du är ny på spelet, då vill du ha på lätta svårighetsgraden för då får du mycket alternativ och mycket saker att göra. Ja, men exakt. Du får känna på så att du lär dig vad de olika korten gör. Precis. Men den här killen måste ju ha haft någon form av jag är viktig syndrom. Besserwisser igen. Det är väl vanligt inom de här kretsarna. Liksom. När det finns spel, alltså worker placement går ju att spela perfekt. Och då mer eller mindre. Precis, och då hittar ju de här personerna dit och ska berätta sen för alla andra hur de ska spela. Ja. Så att, ja, nej, precis, absolut. Vi kan väl prata då lite mer om de här queen size människorna. Om du ska queen size människor, det är förlåt. Queen size sängarna. Ja. Om du går på konvent. Ja. Och du ska sova i en gemensam sovsal. Ja. Så är det en sak du absolut inte får glömma att ta med dig. Mm. Och det är respekt för andra människor och vet nog att förstå att du kommer bli lite störd utav andra människor fortfarande. Men om båda två försöker med båda sakerna samtidigt. Ja. Ha lite förståelse för att man blir störd. Och ha lite respekt för sina medmänniskor. Ja. Så brukar det gå galant. Ja. De här människorna sket i både och, tror jag. Ja.
För att hur tar man med sig en queen size säng till sig själv? Nej. När du ska sova på ett konvent i ett litet klassrum. Ta upp 2,5 sovplats. Ja. För en person. Åtminstone 2. Ja. Om inte 2,5. Ja. Mm. Nej, det är fruktansvärt respektlöst. Totalt. Det är, som sagt, man måste ha respekt på båda hållen. Och det kommer vara folk som har andra sovtider än dig. Både som går upp tidigare än du vill och går och lägger sig senare än vad du vill. Exakt. Och det är stök när man lägger sig, luftmadrasser låter, folk ska klä av sig och hitta grejer de behöver ha inför natten. Byta om till och med ibland. Ja, men det låter och stökas. Så att när någon kommer och lägger sig för natten så är det inte så att de öppnar dörren och går in och lägger sig. Utan det tar ju 5-10 minuter ibland innan det blir tyst. Oftast behöver du gå in, hämta dina grejer, gå ut för att borsta tänderna och sådana saker. Liksom. Men det är en period på 10 minuter där det låter och det får vara så. Precis. Men, vet du vad? Jag ska faktiskt ge Gothcon lite skäll här också. Mm. Och det är att de kan anpassa vilka sover i vilken sovsal. Och säga att ni har barn med er. Ja. Vet du vad? Vi har en sovsal här. För ni kommer förmodligen ha lite... David, de hade det. Vad fan? Varför sov de i våran lokal? Jag vet inte det. Jag tror att det var så här att om du hade barn fick du välja om du ville sova i barnsovsalen. Ja, misstag. För att vi hade i vår sovsal en familj. Ja. Och de sov alltid när vi kom och de var alltid vakna när vi vaknade. Ja. Eller var alltid borta när vi vaknade. Ja. Så att uppenbarligen så passar inte våra sovtider. Nej, de måste ha stört sig ganska mycket. Ja. Men jag skulle säga att jag skulle kunna ta det här längre. De skulle kunna faktiskt gradera sovsalar i 2 typer. Mm. En hyfsat tidig sänggång, alltså typ senast 12. Ja. Och en efter 12. Ja. Och sen kanske man, det kanske kan vara svårt första året, så hur många behöver man ha varje. Precis. Men det lär man sig rätt fort. Ja, jag tycker det hade varit snyggt. Faktiskt. Det stör inte mig jättemycket. Nej, för att jag inser att jag behöver öronproppar. För att annars sover inte jag jättegott om det är ljud runt omkring. Så att jag köper öronproppar och så har inte jag ett problem. Nej. Och det klarar alla att lösa själva. Men det blir ju lite sådär småstul om man har kanske barn och så. Då. Precis. Eller om man själv är väldigt känslig som person. Så att det hade hjälpt. Men vi höll ju nästan på att råka lite i konflikt med de här queen size sängmänniskorna. Igår kväll, alltså lördag kväll, så står vi utanför och väntar på att dörren ska öppnas. Vi väntar på att gruntarna ska komma. Och vi står och beklagar oss. Vi står i grupp liksom och pratar med varandra. Och så klagar vi, pratar ganska högt och klagar på just de här queen size sängarna. Och när vi sen blir insläppta och så går vi in. Och så ser jag att det är en snubbe som går åt samma håll som oss. Och sen så går han in i våran lokal. Och jag tänker, aj då. Och så frågar jag en av dem som åkte med oss. Sov han på en queen size säng? Och ja, det gjorde han. Jag hoppas han hade rätt att skämmas. Jag hoppas han hörde. Mm, det gör jag också. Så det... att, förhoppningsvis, det var synd att vi inte hamnade i bråk nästan. Ja, precis. Ta det liksom verkligen öga mot öga. Mm, ja, det hade varit bra. Nästa, jag brukar ju alltid hamna i tjafs i matsalen. Och det gjorde jag ju i år. Hur lyckas du varenda år? Ja, det är intressant. Dag 1, inga problem. Dag 2 så ska jag gå och köpa min köttbullsmål. Så jag säger, okej, jag skulle vilja ha 12 stycken köttbullar. Det finns inte, säger de. Så då tittar jag mot trågen med köttbullar och säger att det ligger i alla fall minst 100. Så jag säger, fast det tror jag nog att ni har. Nej, alltså det finns ingen meny med 12. Jag säger, nej, okej. Ja, men ta en meny och så får jag väl lägga till 4 och betala 10 kronor för det. Det finns ju till med menyn här. Ja, precis. Nej, det går inte. Det fanns 12 igår. Ja, men vadå det fanns 12? Jag vill ha 12, ni har köttbullar. Får jag köpa 12 köttbullar av dig? Ja. Hitta på någonting. Lägg av nu. Nej, då får du köpa 2-6 portioner. Jag säger, nej. Jag vill inte ha dubbelt mos, dubbel sylt, dubbel sås. Nej. Jag vill ha 4 extra köttbullar. 3 extra köttbullar vill jag ha. Nej, men då får du köpa 2,6. Vad skulle det bli? 74 kronor. Nej. Du kan inte. Om du tittar nu på, det skulle kosta mig att köpa 9 köttbullar. Jag tror det var typ 35 eller någonting. Ja. Du kan ju inte mena att 3 köttbullar till ska kosta 35 kronor extra. Men det fanns ju, lägg till 4 köttbullar. Ja. Det gjorde det. Så varför skulle han inte göra 9 och sen det? Nej, så jag köpte 9 köttbullar istället och det landade på 35 kronor. Jag bara, det gick inte. Han förstod inte. Det gick inte att prata med. Som det brukar vara i den här jävla matsalen. Ja. Galen. Jag vet inte vilka de sätter där riktigt. Men... Nej, men det här är ju inte helt gott konsument. Det är ju, men herre jävla vad irriterande det. Men också när de, för det var vissa som stod och serverade mat. Mm. Som verkligen bad om ursäkt när de stod där. De bara,
Och förklara liksom, jag ska inte stå här. Jag skulle bara hjälpa någon, sen så blir jag fast här liksom. Och bara, jo, men det är ju deras fel. Det är där så där gör de ofta. Ja. Så där, det är verkligen ett problem. Men tjafs i matsal i år igen. Jag hamnar alltid i det. För i år igen. De klarar inte minsta lilla förändring. Vissa av dem. Och det här är ju... Det är inte, jag sätter inte det här på Gotcon själv. Jag sätter det här på konstiga människor på Gotcon. Ja. Ja, jo, precis. Ja. Ska vi gå in på någonting som hände i år igen också då? Ja. Vill du... Men man får väl säga att det är bättre än förra året. Ja, det... När de medde att det skulle öppna vid 8 har jag för mig. Och ja. Då öppnade vi 9:30. Ja. Så där är ju bättre. Ja. Men det är fortfarande inte bra. Nej. Men absolut bättre så. Men när vi sen då kommer. Ja. Då är det som det alltid är. Det är en stor ringande kö ut genom kafeterian. För att de har ju öppnat tidigare, vilket väl har spritt sig så folk har börjat komma. Ja. Okej, okay, fine. Men vi är ju arrangörer så vi ska ju inte stå i den stora kön. Och det, nej, vet ju vi. Mm. Men om man nu är ny arrangör, då hade man ju inte vetat det. Då ställer man sig i en långa kö. Det gör inte vi, vi går förbi den och försöker hitta rätt kö. Gjorde inte vi det? Förra året, ja. Då, när vi var första gångs arrangörer. Exakt. Och då visade det sig att, ja nej okej, okay, det finns en separat kö. Och den var mycket, mycket mindre. Jaha. Mycket mindre, men gick långsammare, intressant. Mm. Men vi kommer ut i det också. Så vi tränger oss förbi den här stora kön och går till arrangörskön. Som är lite svår att hitta, för att i vanlig ordning så har de inte lyckats sätta lapparna rätt. Nej. Utan arrangörskön och funktionärskön är helt ihopblandade. Och de som väl står där framme, de har noll förmåga att lösa någonting som de inte sitter för. Så att, har de funktionärsansvar, då kan inte de lösa arrangörer. Nej. Och då blir du själv bak i kön på den. Och, skylt, och så säger man, ja men det står arrangör här. Ja men det är fel. Ja, precis. Så fixa det då. Ja, hur ska jag veta det? Nej. Det är ju ditt problem, exakt, inte mitt. Så att jag är lite besviken på folk som faktiskt köpte det och gick och ställde sig sist i kön. Det skulle de inte gjort. De skulle säga, synd för dig, du får lösa, ja, jag har köat. Sköt ditt jobb. Ja. Men det är också så att när man sitter där så tar det enorm jävla tid när man ska bli incheckad. Därför att internet går upp och ner och det, ja, är, det går bara så långsamt. Och jag skulle vilja få en inblick i deras system. Som, ja. För det verkar vara så att de behöver checka in eller fylla i typ 30 olika rutor med, ja, med klick liksom och sånt. Så ja. Jag vet inte varför, men det tar alltid sån jävulusiskt lång tid för dem. Ja, jag förstår inte vad som tar sån tid. Eller hur? Men det var väl det den här gången i alla fall. Nu gick det ändå skapligt smärtfritt den här gången. Mycket, mycket mindre problem än förra året. Mm. Men fortfarande de problem som var. De finns kvar. Ja. De finns kvar. En liten konstig sak som hände mig. Ja. Det var att jag blev inte igenkänd. Men min t-shirt blev det. Jag förstår inte vad du pratar om. Jag hade på mig min upptryckta t-shirt med ditt fina citat. Och folk kände faktiskt igen den, men och bara, ja, är det du? Fuck you. Mm. Så det var inte konstig händelse där. Mm. Fuck lite, you. Lite konstig upplevelse. Du hade Secret Hitler och fick lite konstigt folk. Ja, men det får man väl alltid med social deduction grejs, precis som du fick. Jag hade en tjej som kunde inte riktigt förstå sig på Secret Hitler. Och det här är verkligen det enklaste spelet som jag känner till nästan. Om du inte ska ta typ kung eller något sånt. Eller fia med knuff möjligtvis. Men mycket enklare än Secret Hitler kommer du inte nästan. Så att jag står där och förklarar. Och hon tyckte bara, men det här är så himla krångligt. Och jag bara, men det är inte det. Vi spelar en runda så kommer du förstå allting. Vi spelar en runda, hon förstår fortfarande inte. Till slut så blir hon nominerad till kansler. För folk försöker liksom bjuda in henne, märker man. Hon väljer då att, för på baksidan av kanslerbrickan så står all text på vad du ska göra. Så hon börjar med att läsa det där. Jag bara okej, okay, vi ger henne tiden. Sen sätter hon ner. Och sen frågar hon, vad händer nu? Vad ska jag göra nu? Jag bara, du ska få två brickor som hon väljer. Okej. Okay. Vad gör jag med de här? Ja, du har precis läst, du har precis hört. Du ska lägga bort en av dem. Och det här var jag tvungen att upprepa gång på gång på gång. Ja, vad ska man säga? Jag vet inte. Jag undrar hur man kan spela överlag. Nej, men vad gör man i ett sånt läge då? Måste man då som arrangör säga att jag är ledsen, men det här går inte. Det är jättesvårt, för man vill ju inte. Nu gick hon av sig själv efter typ två spel, så det var inte så sätt, men så farligt. Men, nej. Men jag vet inte om hon skulle slinga kvar. Jag tror man måste som arrangör ta en sån och säga, du vet du vad? Det här fungerar inte så bra. Vill du sitta bredvid och titta en gång så kan jag försöka förklara det som händer. Och precis, om vi fortfarande inte tycker att det funkar, då får vi nog rekommendera något annat spel åt dig.
Jag tror att det borde räcka för att de ska vilja slinka därifrån. Man kan ju hoppas i alla fall, men vissa skulle nog inte ta den hinten heller. Men då får man väl säga, vet du vad? Ja. Nu är det färdigt. Awkward social interactions, yes. Ja. Vi hade ytterligare en sån inne på Deception. Ja. För att Deception handlar om att du måste generalisera. Ja. Detektiven ger ju dig lite råd om vad du ska göra för någonting. Och då kan jag säga så här, det här fallet så vart ledtråden female kommer upp. Mm. Beviset har med female att göra. Så då börjar vi titta runt på saker. Okej, okay, vad är det vi har som är female? Läppstift. Okay. Ja, vi hade trosor BH. Obviously, female. Mm. Sen hade vi eyeliner. Det tyckte vi var female. Vi hade hårborst. Vi sa, fine, det är inte bara tjejer, men det är betydligt vanligare där. Vi hade parfym, samma där. Och här börjar ju då ett litet mini-tjafs. För då sitter en kvinna med som inte alls köper det här. Och hon börjar tjafsa om vad som är kvinnligt och manligt. Det är inte den diskussionen vi har. Nej. Vi försöker lösa spelet. Och uppgiften vi har fått är att tänka kring vad skulle ledtråden female kunna peka mot. Vad är typiskt? Mm. Det är det som är frågan. Och hon köpte inte ens att eyeliner var typiskt kvinnligt. Alltså, det finns absolut män som använder eyeliner. Men jag vågar påstå att det är... Kolla rockvärlden på 80-talet. Mm. Ja, absolut. Men det är ju väldigt ovanligt. Ja. Det är inte många män som gör det. Nej. Slår vi ut det på hela befolkningen så är det väldigt ovanligt. 1% på sin höjd om ens. Så att, nej, man måste kunna köpa det i ett sånt spel. Ja. Man måste kunna särskilja sin politiska uppfattning från ett spel. Ja. Eller ideologisk uppfattning. Exakt. Man får inte göra så. Det får inte hända. Nej. Så att det hade vi problem med. För att hon var tjurig senare också på grund av det här. Men tänk om du skulle spela Monopol, säger vi. Ja. Och du är inbiten kommunist. Ja. Bara hypotetiskt. Ja. Ingen specifik tanke bakom det hela. Och så ska man, vill du köpa den? Bara, köpa! Va? Det skulle jag aldrig göra. Det här är, vi ska gå upp mot parkoppar. Det finns ingen möjlighet att ställa sig upp mot någon här. Du köper och går alla vidare. Ska vägra köpa hela spelet. Exakt. Det är det. Mm. Varför måste vi köpa för? Va? Nej, det är inte det spelet går ut på. Nej. Spelet förutsätter vissa saker. Du får acceptera det eller inte spela det. Ja. Så att, i vanlig ordning, skumt folk. Ja, som alltid. Ja. Var det någon mer där på konstiga händelser, människor? Nej, jag tror att det var allt. Då ska vi avsluta lite med tanke för kommande år, antar jag. Mm, vi kan väl börja så här då. Kommer vi åka nästa år? Eventuellt. Det är inte bestämt. Just nu så känns det inte så. Nej. Men om vi gör det så är det ju för att mycket för att träffa människor. Ja. Men vi får också se då hur Lincoln är i motsvarande. Vi kan få arrangera där istället då. Det är mycket möjligt. Ja. Nu åker vi till Lincoln som deltagare snarare än arrangörer. Ja. Det ska bli skönt. Ja, det ska bli väldigt skönt. Och kanske podda lite där. Kanske podda lite där. Ja. Så att vi får se ifall Lincoln levererar mer och bättre än vad Gothcon gör. Ja. Och så gör vi en utvärdering efter det, tror jag. Men jag tänker övertrumpa dit kanske. För vi har faktiskt redan pratat med dem om att göra en intervju. Så det kommer vi i alla fall göra. Ja, sen okay. Om det blir något mer än det ska vi låta osagt. Men precis. Intervju kommer vi i alla fall göra. Okej, fine. Mm. Intervju kommer vi göra. Men Gothcon, nej, sagt, det är ett stort fett kanske. Ja, jag tycker också. Just nu så känns det inte så. Men det sa vi förra året också. Det gjorde vi. Och vi är ju emotionellt investerade i Gothcon, så är det ju. Ja. Det är roligt att träffa folk där. Precis. Vi vill ju göra Gothcon bättre. Det är ju det som är vår grej. Det är inte att vi vill arrangera. Det är vi vill göra det bättre. Ja, för vår egen skull, ska jag säga. Precis. Ja, jo, gud ja. Det är totalt egoistiskt. Ja. 100%. Mm. Men i vår egoism så råkar vi tyvärr hjälpa andra människor också, tror jag. Ja, det är olyckligt, men det är så. Nej, jag vet inte faktiskt just nu. För mig, vi är för gamla och bekväma för att det ska vara riktigt fungerande. Ja. Det är så. Precis. Jag tycker inte om att behöva hålla på och stressa runt på det sättet. Nej. Som vi har på. När jag sitter hemma på min kammare, kan vara lite av en ensam räv ibland. Ja. Så har jag inga problem att vara uppe till 5-6 på morgonen. Nej. Det är helt okej. Liksom. Jag är 30 plus, men det är inga problem så. Nej. Men på Gothcon, det är jättemycket stim och kim och tjo och sånt runt omkring. Och man ska fokusera på att läsa nya spel. Man blir ganska trött. Så jag vill kunna gå och lägga mig ganska snabbt. Ja. Inte stå ute i kylen och vänta och bevakna till igen. Nej, men precis. Och
Nej, precis. Så kommer in och så ska till sovsalen, hämta grejer, gå iväg till toaletten, tillbaks, smyga ner. Det är inte helt sådär. När jag var 20 så var det inga problem med det. Men det är samma morgon också. Du måste gå upp aningen tidigare för att du ska samla dina grejer i sovsalen, springa ner i källaren där duschen ligger, springa upp igen, klä på dig, se till att du har med alla grejer du behöver för hela dagen. Ja. För att du har ingen möjlighet att ta sig ner dit igen. För det är bilen kan vi inte ta. Nej, och det är för långt bort vad man ska vara så hinna eller orka. Ja. Så att det funkar inte att springa fram och tillbaka till sovsalen utan... Nej, man lär packa allting. Och precis. När man väl kommer upp då så är man... Jag är stressad. Men nu är det bara 10 minuter, en kvart kvar tills jag faktiskt ska vara det jag tänkt vara. Ja. Jag måste köpa någonting. Kafeterian vet man aldrig hur lång tid det tar. Nej. Exakt. Och då, vad gör man då? Ja, men ska vi ta hotell? Ja, men det ligger ju inget hotell jättenära. De har ju något samarbete med något hotell, vet jag. Men det är inte jättenära. Nej, okej. Okay. Jag har inte kollat upp var det ligger. Och hotell... Nej, men jag kollade på kartan. Det ligger inget hotell jättenära. Det är en bit bort. Ah, okay. Och de är dyra. Ja, exakt. Det är det. Jag åker inte på konvens för att spendera pengar på sova. Det är inte därför jag är där. Nej, nej, det känns jättebortkastat att lägga 800 på en hotellnatt. Ja. När du är där mellan 2 och 9. Och det ska tilläggas, trots det vi klagar minna med säkerheten. Jag har aldrig blivit bestulen på någonting. Nej, absolut inte. Jag har aldrig, under alla mina 15 år ungefär som jag har varit där. Så jag har aldrig blivit bestulen på någonting. Nej. Jag tappar bort saker, men det har varit mitt fel att jag tappar bort det. Jag har aldrig blivit bestulen på någonting. Så att, det har inga problem med. Hade det varit något sånt problem, då hade jag nog tagit in på hotellrum. Ja, precis. Men nu finns inget sånt problem för mig. Nej. Då behöver jag inte bry mig om det. Nej. Nej, men så att det jag tycker bekvämligheten är ett problem. Ja. Så är det. Men det är väl det vi har för den här veckan då, vårt specialavsnitt. Gotcon, godkänt, inte mer. Ja, precis. Och vill ni veta mer av oss så är det bara att höra av er på oss, till oss på facebook.com/speljävlar. Ni kan gå in på twitter.com/speljävlar och ni hittar vår egen hemsida på speljävlar.se. Och vill du inte höra mer av oss så kan du bara tvärglömma det. Vi finns överallt, vi klipper inte. Ja, nu jävlar, nu är vi inbitna poddar också. Det här kommer vi fortsätta med evigheter. Vi hörs igen om en vecka faktiskt, i nästa avsnitt. Japp. Yep.